Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med Oddset, betting online och i butik. EA Sports, FC 24. God morgon, hjärtligt välkomna ska ni vara till fotbollsmorgon. Och här glider han in som en kung, Robin Berglund. Hallå du. Hur är läget? Jättebra, tack. Själv? Ja, det är bra, tack. Lite grann när du var borta så började jag och Fabbe prata om Robinson. Säsongens Robinson. Mm. Vad tänker du? Om årets säsong? Japp. Ta ett större grepp. Nej, men så här långt, jag är försiktigt positiv. Jag tror att det kan bli bra. Jag tror att det finns en risk i att de röstar ut de... Vilka har du börjat gilla? De karismatiska karaktärerna för tidigt. Och jag förstår ju det, att man stör sig på dem. Men det kan ju bli sämre underhållning. Vilka skulle det kunna vara? Peder. Och sen... Nu spoilar jag då, men Zacharias. Han röker ju av andra anledningar då. Nej, det är väldigt... Det är de snälla kvar. Ja. Jag och Fabbe har ett problem med årets säsong. Eller det som sänds nu. Känns det okej för dig att de lägger ut alla programmen på måndagen? Det som är mycket mer är att de har pressat in Gränslandet mot min vilja på det sättet. Trycker upp det ansiktet på mig. Jag tittar inte på Gränslandet och det borde TV4 Play respektera. Ja. Vadå Gränslandet? Tittar man i ett svep, tittar på ett avsnitt, så borde ju Robinson komma efter Robinson. Men de tänker, du vill förmodligen se Gränslandet. Jag vill hellre se Mandelmans än Gränslandet. Är det så dåligt eller är det inte värt att hålla på? Jag tycker det är lite mysigt. Nej, det är bra, men jag har inte tid. Nej men I hear you. Jag är ju, det här är så sjukt, för att i alla år har jag pratat om till exempel en tv-serie. Låt mig få avgöra vilket jävla tempo jag vill kolla på den. Ja. Vet så. Och har ju hatat där man lägger ut en grej, ett avsnitt per vecka. Mm. Det är idiotiskt. Just det. Och så gör ju nu Robinson det jag har suttit och skrikit om. Och känner ändå att jag missar någonting utav... Det var någonting fint förra året. För jag visste att du, jag och du, vi kommer kolla på det här samtidigt. Mm. Sen är det kanske du kollar på 00:01 på tisdag morgon. Men vi ligger i fas med våra avsnitt. Mm. Det är väldigt svårt att prata med folk om den här serien nu. Därför att jag vet inte om du bingear på måndagen. Exakt. Eller om du väljer att köra ett per dag fram till torsdagen. Så att det är svårt att prata med varandra om det här. Nej, det är väl liksom en pengafråga. Men det mest magiska, och nu låter det som David Fjell här. Men det mest magiska är ju när... Från 1987. Precis. Men när det går 2000, alltså när alla kollar samtidigt. Så man ser genom fönstret att grannen kollar nu. Ja. Alltså, som fotboll är ju så. Lägerelden. Ja. Det är gemensamt. Du vet, vi gör någonting gemensamt. Ja. Det är så, nästan tystnar för att det är fotbollmatchen pågår. Ja. Liksom, sådär. Men är inte det då lite roligt att när världen blir allt mer galen så är det nog bara typ fotbollen som håller fast vid det här? Ja. Eller hur? Det är nog... På många sätt supersant faktiskt. Mm. Har vi ja, men hockey kanske också. Så andra sporter. Men... Nyheterna. Vad sa du? Aktuellt är väl. Jo då, för fan. Ja. Jag kan säga det att Rapport i synnerhet är ju en sån här... Det får inte flyttas på. Nej. Har ni tänkt på till exempel på TV4 och så här, så kan ju nyheterna hamna på sjuan eller... Du vet så här, udda grejer när det är en viktig fotbollsmatch. Du vet på SVT... Vet hellre att helvete fryser till is än att man flyttar på Rapport 19:30. Det ska gå då, oavsett vad. Sändningen fortsätter i SVT2. Ja, eller SVT24. Ja. Eller en rysan, Kunskapskanalen. Va? Finns den? Den här VM-finalen får du lösa på annat sätt. Ja. För nu kommer det aktuellt. Det var de matcherna du kommenterade i VM. De på Kunskapskanalen. Ja, visst. Mexiko-Tyskland, där satt man och gnuggade. Nej, Sydkorea-Tyskland. Ja, Sydkorea bara. Ja, ni hade mest... Nej, men fan, jag gjorde ju ändå en kvartsfinal. Och ett väldigt bra referat. Ja, men tack. Sån smål där. Ja. Underskattat. Men det är klart att det kommer i skymundan när Sverige möter Mexiko. Och det är klart. För att det var synd att vi som kollade på Barnkanalen och ville se annat och så kom den här matchen. Ja, exakt. I hear you. Nej, den var ju... Det var jävla lustigt för att det var så...
alla pratade om en match som skulle spelas mellan Sverige och Mexiko. Ja. Medan jag och Marcus Johansson var, men vi sitter ju här och förbereder Sydkorea-Tyskland. Ja. Men vi fick en väldigt fin match. Ja. Vilken, för mig, den sitter så hårt i mig, den där matchen. Alltså. Så att du kollar på den? Nej, men jag har sett den efterhand liksom. På SVT? Eller på tysk TV? För tyska TVn var väldigt irriterad på mig. Koreansk TV såg jag den på. Ja. Jag såg den i mangaform. Ja, men det var ju två kommentatorsteam som satt och skrek väldigt högt där. Ja, det var så. Det var sydkoreansk och det svenska. Men hade du brusreducerande lurar eller läckte det över i dina? Alltså att jag hörde vad de andra skrek. Nej, alltså jag gick ju all in på det där lite skrikande där och jag vet att jag lutar mig liksom så här åt sidan och där satt Egil Drillo Olsen och jobbade för norsk TV. Mm. Men hans liksom mick gick mot mig. Okay. Så att när jag lutar mig och bara för att se lite bättre så kom jag väldigt nära han. Och sen så när jag gick igång så var det ju väldigt nära den norska micken också. Så att mitt skrik var ju gick ju både ut SVT och NRK. vilket var väldigt roligt. Då så frågade han kommentatorn sen att redaktören har frågat om det var vad du tar i arvodering. För att det slaskade alldeles för mycket. Men framför satt ju tyskarna i alla fall. Jag tyckte det var lite kul att tyskarna åkte ut. Var det någon du kände igen där? Nej, utan de blev ju störda på mig för att jag var så exalterad. Hjärtat som talade. Ja, exakt. Så att det var ju inte bra stämning där mellan oss då. Nej, julen var. Ja, så kul. Du, lever Drillo? Ja, det tror jag. Ja. Det gör han. Han var ju ändå, alltså, han var ju gammal, men han var ju ändå... Det var ju liksom, fick inte bära innan till arenan. Inte det nu? Nej. Men du, apropå leva, jag tyckte det var lite tråkigt med Sir Bobby Charlton. Mm. Att han gick bort. Hur har era relation till honom varit? Har det bara varit en gammal gubbe? Sambo. Ja, men det har varit det. Sambonivå, inte mer än så. Nej. Men han brukade ju dyka upp på kamerabilderna nästan varje match man kollade på United. Det är din relation och till och därifrån har man ju tagit vidare och tillförskaffat sig information om honom som spelare och sådär. Men fatta vilket liv han har levt. Ja. Vad han fått uppleva och vilka hemska saker och vilka fantastiska saker. Mm. Jag funderar på hur skulle man mentalt kunna gå vidare om man är med om en flygolycka där alla polare dör, men du överlever. Nej, bevisligen starkare är ju känslan. Ja. Alltså i det här fallet så känns det ju verkligen som att det karriären han fick liksom. Ja, men jag tänker också, hur går man vidare känslor, alltså mentalt efter en sån grej? Också i en tid kanske där man inte fick känna prata så mycket om det. Nej, precis. Man kan inte samma hjälp att få säkert och sånt där. Nej. Hade han någonsin en roll efter karriären i United? Ja, men mer som ambassadör. Men jag tror inte han var tränare. Nej, träning. Men han var ju en utav... Satt i styrelse och du vet, advisor boards och alltihopa. Men det var liksom inte att han var tränare. Hans brorsa tror jag var Jack Charlton. Just det. Var ju väldigt framgångsrik med Irland. 94. Och under... 90. Ja, och hela... Alltså inte hela, men under 80-talet så blev han ju lite... Han var ju liksom en liten annan typ av förbundskapten. Kanske lite mer laid back. Än de som stod i jumpakläder och var... Hade fotbollsskorna på sig liksom. Var redo. Men om inte jag helt fel. Visst är det så också att tröja nummer 7 är ju mytomspunnen i United. Man kan ju prata om vilka som har haft dem. Och någonstans är ju Bobby Charltons. Är inte, nej, det är Best. George Best, men var inte han? Bobby Charlton hade väl 10? Ja, det kanske han hade. Ja. Det är helt rätt. Bra. Men just att 7:an är ju hårt förknippad är ju rätt. Ja. Men var fel spelare. Men då går vi vidare. Men den där tröjan han har. Är det landslagsdressen eller är det United-dressen? Det är United, ja. Det har jag ingen aning om. För att på den tiden så var det så mäktigt så att man inte hade någonting. Nej. Eller hur? Men det är otroligt. Sätter du på den röda kläden så där och vita borta. Men det är en otroligt fin tröja. För mig är den här tröjan, du vet, Lucia-tåg när man var 5. Alltså det är som ett barn är tomt i Lucia-tåget. Med vita tight också. Han ger ju mig också inspiration till att inte behöva raka bort mina dreadlocks. Ja, just det. För att han kör den här fina kamma-över-varianten till vänster där. Mm. Men sen tog han sitt något från förnuft i fånga. Ja.
Men vad tycker du om luddet på sidorna? Nu har han bollat det här. Ja. Man ser alltid snällare ut. Man ser ofta väldigt... alltså det blir Aschberg, det blir väldigt kallt och hårt. Dr. Deo. Så jag tycker det är snällt mot oss andra. Om du skulle börja tappa håret, ja, skulle du raka direkt eller skulle du göra likt honom och mig? Om det jag har kvar här. Nej, om du skulle liksom jobba lite kamma över. Nej, jag skulle nog jobba väldigt mycket clown. Alltså jobba mycket volymkrans. Mm. Alltså lite, vem ska man ta? Ja, men lite munk skulle jag försöka få till. Vem har den sjukaste frisyren i fotbollsvärlden just nu? Gud vad bra fråga. Det här var verkligen, det var sjukare förr. Ja. Nu ska ju alla ha fade. Alla ser likadana ut. Mm. Det är något nytt påfund som har landat in i Fabbes värld. Ja. En fade. Nej, men det känns ju väldigt, det är väl, alltså det har blivit en trend bland fotbollsspelare. Ja. Det är det ju. Men om vi ska ge en skicka ut liksom lite respekt till en programledarfade, så är det Gusten Dahlin. Mm. Han är anammat det. Ja, han har ju jävligt fin fade. Ah, alltså, han jobbar ju hårt på den också. Men hur ofta behöver... Jag har ju aldrig... Jag tror att han kör en gång i veckan. Ja, det är ju de... Det, ja, ja. Ja, ja. Den där fejdas på. Det där är... Alltså, barberare. Alltså, ingen all respekt... Eller ja, lite respekt till de som jobbar med det. Men det är ju ett jobb som inte behövs. För det kom ju från en tid när det gjorde ont att raka sig själv. Så då behövde man gå till ett proffs som hade olja typ. Nu behövs ju inte det jobbet. Du kan ju köpa vad fan som helst på ICA och det gör inte ont att raka sig i ansiktet. Punkt och slut i den diskussionen. Mm. Det där är bara ett onödigt lyx. Fade, det är snyggt. Eller liksom, jag förstår grejen, men det känns ju verkligen som att det är lobbyorganisationen frisörer som har skapat en som man måste ta varje vecka för att få mycket betalt. Nu pratar ju en människa som har sina runda, fina hårstrån som blir helt rakt hår och man kan liksom... Det är inte lätt för, låt säga att jag skulle gå iväg och ratta igång en fade. Mm. Eller en frisyr. Mm. Liksom så här, i och med att mitt hår är kanske lite mer strävt, hårt. Vet du kan inte liksom, du kan inte få lika fint fall som du har till exempel. Så måste man jobba med en frisyr på ett helt annorlunda sätt. Och då är det ju att gå dit och fadea upp det liksom. Men att klippa sig en gång i veckan är ju en scam. Ja, men det kostar inte 2 lax. För fotbollsspelarna uttalar ju 50 000 per gång. Nej, om du går till den här trygga afrikanen så får du den där fejden för 150-200 spänn liksom. Okej, ja, men då är det 600 i månaden. Ja, ja. Det är ju inte hela världen. Det är ju vad du lägger på produkter i håret. På ingenting. Ja, exakt. Nej, men kanske, jag tror bara att ingen människa ska behöva, det är min gala, inga barn ska behöva klippa sig en gång i veckan. Nej. Men det här gör ju... Ska jag säga, en programledare på fina TV4 tror jag gör utav fåfäng också. Ja, fåfänga. Ja. Och då är ju en helt annan, det är en annan prisbild när man börjar prissätta en fåfänga snarare än att behov av att klippa sig bara. Så är det. Jag kommer inte på en enda fotbollsspelare med knasig frisyr. Det är ändå nej. Det är enda jag har suttit och tänkt på. Phil Foden ser ju knasig ut, men det är ju inte frisyren. Men det blir ju lite konstigt med den där fejden han kör. Ja. Han ser ju både cool och lite... Alltså, jag är ju svårt att bestämma om han ser liksom lite så här fjantig ut eller väldigt cool ut. Mm. Alltså, Ålands var ju lite märkligt ett tag när han hade ju svallet. Ja. Men också jätterakat på sidorna. Eller? Jag håller verkligen. Det är väldigt konstig frisyr faktiskt. Kan inte du testa? Jo. Och gör precis som Håna gjorde. Skarpt snagg runt. Ja. Börjar inte han bli lite... Vad har vi... Vi ska ju prata mer Premier League sen lite senare. Men vad har vi Håla någonstans egentligen? För att jag tycker inte han ser glad ut. Nej. Jag tycker inte han ser ut att det är roligt att spela i City. Vilket mål han gör då. Bara smäller. Jo, men alltså, om man tänker så här... Med den, om man tänker, vi tre är tränare för ett lag och så har vi ett monster som kan göra precis så mycket mål som helst. Då tror jag nog att vi hade spelat väldigt mycket för att sätta honom i avslutsläge och göra mycket mål. Jag tycker inte att de spelar för Håland på det sättet nu. Utan att det skulle typ varit bättre för dem om... Låt säga att Arsenal och City bytte striker. Jesus tillbaka till City... Håland till Arsenal hade varit bättre. Mm. För nu spelar de ju ett spel som tycker jag då är mer liksom passat Aguero när han var där eller Jesus om han har varit där nu än vad det gör med Håland. Intressant. Det var en känsla jag fick när man såg hans liksom
kroppsspråk och liksom inte... Om man tänker liksom tidigare så kunde man liksom kanske se en längre boll som slogs på honom tidigt för att han skrev. Men det kommer liksom inte. Nej. Sen tycker jag att City har problem med Haaland. Det är för att han är för dålig i... för emellanåt så väljer de att ta en längre boll upp. Mm. För liksom att få någon avlastning eller ta en tidig för att spela ur press. Mm. Och den bollen måste han vinna. Och han är så pass stor så att han borde vara mycket bättre på att ha den här target-rollen. Ta ner bollen och få upp laget. Man tappar de flesta där också. Mm. Så att inte ens det spelet är ju, liksom, om man säger, till hans styrka. Nej. Om man jämför med Zlatan till exempel. Du hade kunnat skicka upp vilken jävla boll som helst till honom. Han hade sugit in den. Och de hade kunnat få upp laget. Så att, jag vet inte hur jävla bra det där äktenskapet är egentligen mellan City och Haaland. Sen så är det klart att förra året så gjorde han en sjukt mycket mål. Men i år så ser det annorlunda ut och det kanske skruvas på det och så vidare. Men... Mm. Bara en liten sån här magkänsla när man satt och kollade på det. Jag undrar med honom. Alltså, Pep eller Haaland? Nej, Haaland. Alltså, finns det... Kan det finnas ett mått att man blir mätt, att man pikar för tid? Att det blir godis hela veckan på något sätt? För skulle han kunna må bra av en skada nästan? Alltså, jag förstår jag att det går dåligt i landslaget. Men det har ju gått, han har ju redan vunnit. Ja, men exakt. Alltså, han har ju allt slagit målrekord. Och han leder ju skytteligan i Premier League. Mm. Alltså, kraven är ju lite för höga på honom nästan. Jo, men egentligen... Det hade ju varit rimligt om han hade haft en svagare start. Ja, men det är inte kravmässigt egentligen. Utan nej, jag tycker liksom så här, man skulle nog kunna få ut ännu mer mål av honom om man hade spelat på ett annat sätt. Och det är inte så att City har flygit fram den här säsongen. Utan de har ju två raka torsk och sen så mötte de Brighton och de har ju inte torskat tre raka sen. Jag vet inte vad, 2012. Alltså, det är sjukt länge sedan. Men det är någonting som har hackat lite grann i spelet. Mm. Sen är det ju, ja. Men tror du att man kan... Jag tror man ska kunna spela annorlunda för att sätta honom tydligare i spel. Om du kollar i Dortmund till exempel. Mm. Kolla hur många bollar där de tidigt slår han i djupet bakom backlinjen och han är där. Och han är typ fri. Det är inte många sådana mål man ser med City. Nej, de ligger inte så lågt heller. Nej, de ligger ju lågt. Det är klart att de inte ligger lågt och det är en annan liga och sådär. Men de spelade ju för Haaland i Dortmund. Mm. För att han skulle göra sina mål. Samtidigt så tycker jag väl City är väl det bästa laget i världen. Och veta vilka ytor de ska attackera. Jo, det fattar jag också. Men behöver man en sån striker nej, då? Nej. Det är det som blir... Jag hoppas ju att Haaland blir en sån här flyttfågel som byter mellan klubbar varannan var tredje säsong. Mm. Jag tycker det vore mycket roligare att han ska bli en... Aguero som stannar i City i 10-11 år och bara maler på. Det var kul att se honom i lite andra miljöer. Och jag är övertygad om att han hade öst i mål i andra miljöer. Men det hade varit kul att se Haaland i Real Madrid eller Barcelona eller ja, men någon annan klubbar. Ja. Mm. Än bara att han bara nöter på i världens bästa klubb året år. Men det är ändå... För det är alltid kul när alltså, de här världsstjärnorna byter klubbar. Det är alltid, det blir alltid en extra... puls då. När hände det? När ni gick en världsstjärna senast? Messi. Ja, men du menar mellan Europa stor... Ja, mellan du menar PSG. Barcelona PSG. Mm. Ja. Mm. Det är tag sen ändå. Ja. Neymar. Innan dess såklart. Den också, det är samma... Men det är ju också till PSG, vilket är synd. Mm. Det är ju till liksom en... Ronaldos då? Ja, men Kane. Real Madrid. Kane, ja. Kane är där. Mm. Och Real Madrid till... Juventus med Ronaldo, får man ändå säga. Ja, en det händer stor. Ja, det händer ju ofta. Lewandowski, jo, han är ju stor, men han är ju inte... Nej. Vi hade ju kunnat göra fler mål än han. För det faktiskt. Ja. Vårt lilla gäng. Ja, hur går det för Dortmund? Det är bra, jag har taktat igång nu. Så vi ligger i toppen där uppe. Mm. Så lite grann från matchen i helgen. Mm. Det är ju fascinerande hur den här ligan ändå i skymundan lite grann bara rullar på med sånt jäkla tryck överallt. Och konstiga resultat som ändå säger på ett sätt. Mm. Och det är inte så givet som man kanske tror på förhand just nu, men sen så kommer det säkert bli som vi tror att München slutar upp i topp. Det enda som tar emot det är att Harry Kane har gått dit. Att, han inte vinner. Ja, och att Spurs alltså det är härligt ju. Mm. Om du skulle säga för dem som slår på det här nu och väntar liksom så här, snart kommer Axén. Ja. Men om vi liksom ska köra bra liksom lead in till honom. Mm. Axén har ju bottnat i England och Sverige. Och det är många som liksom,
har Sverige plus någonting annat. Och det är ja, men Italien eller engelsk fotboll och sådär. Men du har ju verkligen landat in i den tyska fotbollen. Mm. Så, vad är det med den tyska fotbollen tycker du som kittlar? Och vad är det med den tyska fotbollen som vi, som kanske inte följer den så mycket, missar? Ja. Kanske inte spelmässigt, nej, utan det andra det världen. Är, skit i det. Jag tycker att det är en liten dold pärla som är lite uspen med. Att allting finns där men ingen bryr sig. Att det är det fina med det. Att det är som du säger, publiken, det är... Ja, det är klart att det är... Det är lite som det var snack om holländska ligan förut. Att du vann skytteligan där och tyckte till Premier League och gjorde två mål. Det är klart att det är lite så. Ja. Och skytteligan är ju störd och resultaten är lite för stora. Men för en sån som mig, som inte kan uppskatta 0-0 match i korthet, så är det ju också härligt med mycket med böljande spel. Ja. Och de senaste åren så... Alltså så här, Bellingham och Haaland är väl de bästa i världen nu. Och de gömmer sig i Bundesliga från ett år tillbaka. Så att det är en bra plantskola som liga. Och ja. Skytteligaledaren nu har gjort 15 mål på 8 matcher. Och ingen har hört talas om honom förut. Det är också härligt. Mm. Sen är ju liksom hela... Liksom så här, att gå på fotboll i Tyskland tycker jag är en jävligt häftig upplevelse. Alltså det är inte så... Som det nästan börjar bli i Premier League nu. Så ordnat och tyst och städat och sådär. Utan det är ju fortfarande att... Det är ju folkligt. Ja, eller hur? Det är väldigt folkligt fortfarande. Och att man får se verkligen Tysklands olika delar. Alltså hur de kulturellt beter sig. Och liksom vad de har för ja, men matmässigt. Eller vilken speciell öl det ska vara. Eller sånger eller dans. Eller vad det nu kan vara liksom. Så är det verkligen så här att... Ja. Det, den regionens kultur står, i verkligen, står verkligen igenom i där. Så att det är ju verkligen sant. Det är, ska man slå vakt om. Mm. Men det är nog, tycker jag, jag har alltid fascinerats över det. Att det är så få man har träffat som håller på typ Bayern München. Mm. Alltså, i Tyskland? Alltså svenskar. Ja, svenskar. Alltså, även fast jag vet, vi är ju ja, vi är uppfödda med Premier League och det är det populäraste. Men att så här... Bayern München existerar inte bra. Borde haft, vi haft några svenskar liksom, och tänker så här, 70-talet där, som var nere och spelade och gjorde det bra. Och vi, jag menar, sen i och för sig så hade vi när Kaiserslautern, tror jag säkert det blir som äldre generation, så finns det några som håller på Kaiserslautern bara för Ronny Hellström. Liksom, tror ni svenskarna har samma pullfaktor på barn som det var när vi var små? För då var det väldigt mycket att man hejade på Liverpool för att Hussein var där, eller man hejade på Leeds för att Brolin var där. Nu är inte känslan att så många... Alltså, jag tycker, Mbappé har ju väldigt mycket mer, får fler kids att heja på lagen än vad håller på individen Isak får, tror jag. Ja, ja, så är det. Ja, den där är provocerande. För jag har ju min sons och dotters surr om olika lag. Mm. Så är det ju spelare. Ja. Och så försöker man säga så här, sluta heja på spelare och börja hålla på lag. Men det flyger över huvudet. Men vad tänker de om svenskar då? Är det viktigt... Men de är, om man är stor. Alltså det, är ju, det här är ju verkligen stora namn de går på. Mm. Du vet så Mbappé, så Neymar. Mm. Ja, du är ju den moderna fotbollskonsumenten. Mm. Så. Men Gyökeres då? Har han... Nej. Jag hörde att han värre tredubblat på 3 månader. Ja. Där. Det är ju... Men det har det gjort så. Men för en unge så... Liksom så här, Sporting Lissabon är ju inte... Nej, de vill ju se... Alltså det är hela den här... Det är som någon form av... kretslopp som snurrar runt där med fotbollen, där egentligen det vi tycker är viktigast, fotbollen, är det minst viktiga för kidsen. Mm. Utan det är ju liksom, vad får man ut för information på PlayStation, vad finns det för fucking hela packs att köpa, vad sitter det för människor på YouTube och pratar om det här och så vidare, och så bygger de upp namn och så kollar de på skills och det finter och så vidare, men de glömmer den lilla detaljen som man tycker är lite viktig, kolla på matcherna. Ja. Alltså nej. Det är liksom, det tar för lång tid. Sen då är det liksom delar utav matcher som sitter. Mm. Så det är ju väldigt, det är ett väldigt annorlunda sätt att konsumera fotboll från det vi blev, liksom våran väg in. Mm. Då var det liksom, du gick inte en väg med någon vuxen och kollade på en match liksom. Mm. Så det här är fotboll. Ja, men det hör man ju tycker jag, eftersom jag jobbar med barn och ungdomar, så hör man ju när de dribblar mot varandra, så hör man ju,
skriker på den här five star skills. Alltså, no. Det är verkligen. Men det är ju. Eller du vet så här sjuka kommentarer som vet så här, helt plötsligt så kan en match snurra till. De bara, uff, rainbow flip. Man bara, fast sluta inte spela för att någon gör en fint. Det fick jag inte. Står du på djupet har du något pace? Kryss höger upp. Trekant. Vad fina jag är. Det jag förstår det här, en typ som en 70-talist i det här läget. Ja. Så det är ju syntaxärer uppe i huvudet med mig. Ja, jag bara står och kollar, vad fan händer? Varför slutar alla spela fotboll för att någon har gjort en fint? Ja, jävla hubbot där. Ja, och då är det så här, åh, snygg fint där borta. Men som alltid, det är ju, hela livet är ju så här. Ska man, om man anpassar sig för mycket efter vad kidsen gillar, då blir man ju Peter Sipen eller något. Alltså, ja, fast han har ändå lyckats med det. Alltså lite grann, eller? Han är väldigt fin. Ja. Men det känns ju också som... Han jagar något förflutet. Ja. Och det är väl det jag menar. Okay, att det du tänker så. Risken okay. blir att man liksom... kanske bara fittigt exempel. Ja. Men... nu är det fitt som är fitt eller fitt båda som är fitta. Och det är avsitt namnet. Ja. Men man vill heller inte vara en sur gråsten heller som bara sitter och tycker att allt om kidsen. Nej, jag tycker det är kul. Jag tycker uppfriskande. Det är roligt att säga. Jag skrattar ju. Ja. Men förstår, jag menar, man får välja lite så här, hur mycket ska man lyssna på dem och säga, de kanske har någonting. Det kanske är framtiden som är deras på något sätt. Ja, men det tror jag absolut. Mm. Men är det inte så att måste man inte ge en jävla hommage till folket Petsipen. Bakom nej för fan, ta det lugnt. Ja. De bakom så FIFA. Ja. FIFA-spelet, vad de har lyckats liksom så här att förskjuta typ en generations sätt att konsumera fotboll. Mm. Ja. Ja, verkligen. Och vad det kommer ge eventuellt till spelet, för att de här jävlarna kommer bli tränare en viss dag. Då kommer de ju kolla efter skills och du vet såhär. Just det. Men det är någon tränare i Liga som har baserat hela sin kunskap på fotbollmanager. Ja. Men, och han går ju bra för er. Ja, det går jättebra för honom. Men det är ju lite... får jag säga då? Det är en sanning med modifikation. Ja. Han har ju en fotbollstränare liksom bakgrund också. Ja. Men sen har han ju lärt sig jävligt mycket genom fotbollmanager tydligen. Men den enkla och roliga liksom, förklaringen till att han är duktig och går bra som fotbollstränare... Det är att han har sin hela bakgrund och hela sin liksom, utbildning i fotbollmanager. Ja. Men i själva verket så har han ju... Ja. Han gillar ju bara spelet. Men fördelen måste ändå vara att du lätt blir underskattad. Om du möter en tränare från den gamla skolan. Och så säger du, jag har lärt mig det här på FIFA. Mm. Och då tror jag att du inte kanske möter samma respekt och därför har du lite större vinstchanser. Det skulle kunna i sig vara en... Finns det vissa FIFA som har mer respekt med sig än andra? Alltså vissa årgångar som har blivit mer ikoniska? Just det. Men typ, är det 18 eller... Precis. Eller vet sådär. Men jag blev bra på FIFA 18. Jaha, men då är det okej. Okay. Ja, från du varit 19 i jävel. Bluff. Ja, nej men vad härligt. Nu till en man som har lärt sig allt han kan om fotboll. Ja, men fan, det här är ju perfekt övergång. Det är ju liksom från tränare och så vidare till en annan tränare. Mm. Eller ska man säga före detta tränare. Eller någon som borde vara tränare. En gång alltid tränare. En gång alltid tränare. Mm. Ja, men jag vet fan om man ska ta med det. Vi vet inte, borde vi ta det. För vi har med oss mannen från Rynninge. Han har bäst koll på fotboll och dart. Han har den säkraste utav stilar i Sverige. Ja. Och är ju en utav de få... som får en gata att stanna upp. Nämligen Alexander Axén. Mm. När han kommer glidande. Jag noterar att du är i Malmö nu va? Eller har du... Nej, du var i Malmö. Hur är folket mot dig där nere i södern? Det var väldigt trevligt igår efter matchen. Det är såklart de vinner med 5-0 och sådär. Men vi satt åt på Lilla Torg. Och det var jävligt många som kom och sa att jag var för hård mot Fabbe hela tiden. Så det verkar som Fabbe någon form av någon jävla hjälte i Malmö. Så att, jag sa att jag skulle tänka på det. Men jag lovar ingenting. Jag förstår. Vi satt och pratade lite grann om fotbollstränare här. Uppfattar du någonting nu eller? Vad hittade du din inspiration när du var liten? Var det football manager eller var det FIFA eller var det någonting annat? Nej, men jag var ju sådär nördig redan när jag åkte och tittade på fotboll. Jag växte ju norra när jag var typ 15-16, ville sitta på övre östra för att analysera och grejer. Men det är klart att när det kom så blev det ju en liten sån här, fan vad häftigt liksom så. Sen tycker jag att de utvecklades åt fel håll när man skulle börja sälja souvenirer och bygga ut arenor och såna här saker. Då tyckte jag att det var för tråkigt typ så, men...
01-02 den säsongen, alltså det här spelet var ju brutalt bra. Championship manager. Jag spelade, ja. Vad sa du? Championship manager. Ja, exakt. Ja. Jag spelade briljant. Längsta året var nog 76, 2076, så att då var det ju så att folk inte visste vilka det var, liksom, så att det var ju tråkigt på det. Men kommer du ihåg ganska tidigt, vi är ju jämngamla, Mattias Bjärsmyr, Robin Söder, du vet, sådana var ju overkligt bra och hade sjuka stats i spelet. Tog aldrig några svenskar, jag var bara i England, hade också sådana här tre potter, bottenlag, mittenlag, topplag. Och så drog man lott och sen så hade man en timme på sig att förbereda. Så vi hade, jag och en kompis Arvid heter han, vi spelade 36 timmar i rad. Sen var jag tvungen att träna i forward. Så knappt bollen alltså. Bara för att fundera på vem man skulle köpa. Och så tappar man ju lite verkligheten så där. Att man fick för sig att han spelar ju i Newcastle typ. Det var ju för att man hade gjort det på spelet liksom. Så att det var lite farligt också de där grejerna faktiskt. Men det finns väl uppdaterad form? Alltså man kan spela det idag och Haaland är i City. Ja, det tror jag. Ja. Men inte på dem. Alltså, jag och Alec är lite äldre än vad ni är. Så att, jag tror inte att de är kompatibla med de här moderna, nya enheterna som man stoppar in det i. Så att, kommer du ihåg, David, när man kom på att man kunde slå på den här jävla mellanslagsknappen ja. Så gick fortare? Ja, då gick det. Det var ju, man bara, livet öppnade sig ju. Man bara fick ner liksom en säsong från det här till det här för att man insåg att man kunde snabbspola på... Enterknappen. Nej, det är mellanslagsknappen, precis. Då jävlar. Lång historia, lång. Min farbror brände ett så här tidigt NHL-spel för mig. Så fick jag det i påskpresent av honom. Satt och lirade och så här. Alltså verkligen, all min lediga tid var att lira. Så här. Och sen så sågs vi igen på hösten när någon släkting fyllde år. Så frågade han så här, går det då? Det går bra, jag börjar bli riktigt bra på det här. Jag kanske var 9 liksom. Och så, han bara, ska vi mötas då? Och så satt vi på det och sen bara, ska du inte välja sida? Och jag har lidit ett halvår utan att spela. Det har bara varit datorn som har spelat själv. Så jag har bara trott att jag har spelat. Jag har bara suttit på simulerad match. Vecka efter vecka. Men det var ganska bra. Då intalar de dig att du var bra på det här. Det är därför du är bra på FIFA nu. Han frågar såhär, när du skjuter den då? Och jag bara, ibland. Alltså inte alltid såklart. Det är omöjligt. Nej. Hemskt. Ja, det var ändå härligt nu att, att du har kommit in och jag har blivit så bra på det nu på äldre dagar. Men du, så här, innan vi börjar prata om matcherna igår, vi ska ju givetvis gå igenom toppstriden. Spännande. Och ja. Klart det är spännande. Ja, ja. Om både Häcken och Malmö vinner. Ja, ja, lite entusiastisk. Ja, ja, men vad håller han på med? Så, ja. Toppstriden, kom igen nu. Gör så. Där har vi det. Bra, äntligen. Och sen så börjar bli en ganska ointressant bottenstrid. Eller, säger då med ett litet frågetecken till Axén. Men först bara. I helgen så hade vi ett superintressant besök, tycker jag. I fotbollsmorgon lördag. En oerhört spännande fotbollstränare var besökt oss, Kim Hellberg, och han kom ju från en fotbollstränarfamilj, ja. Därför pappa Stefan Hellberg, alltså det är så många duktiga fotbollsspelare som han ligger bakom i Norrköping och vad han har gjort där, och jag tycker att det är fint att vi får fram det här, pappa son, det kan vara mamma dotter också, väldigt vanligt i USA. Mm-hmm. Att du får fram liksom att du att det går i arv, snarare inte blir spelare utan blir tränare, och då ser man många som har vunnit Super Bowl och så här, att det är pappa, ja, och söner sedan i olika varianter. Men hur som helst, det är lyssningsvärt för alla som inte lyssnar på det, men han pratar i alla fall om det här med att vi ska få fler spelare att spela elitfotboll och framförallt fler lag att inte få panik så tidigt. Mm. Det är ju 16 lag i Sverige. 3 utav dem har ju potential att åka ur varje säsong. Och i England så är det 20 lag. Och där är också 3 med potential att åka ur. Men man får inte panik lika lätt. Du har några räddningsplanker som kanske bör anses vara för dåliga. Så att de bör åka ur. Och att ett AIK till exempel som i år som får panik under sommaren. Och de har haft 3 lag till
eller fyra lag till i serien och bakom sig, så hade inte paniken kommit. Och då hade man kanske fortsatt rulla på med svenska spelare och vågat köra med unga svenska spelare och utveckla svensk fotboll på det sättet. Så att han är för då att utöka till 20 lag och, ska då säga, med lag som Västerås, Gais, ÖIS, Helsingborg och så vidare, som finns eller öster, som finns i Superettan med en bra infrastruktur och bra publikunderlag och så vidare. Då hade det inte varit, Åshöjden som hade kommit upp i Allsvenskan. Nej, det här är ju kontroversiellt, därför att den andra sidan då, ska berätta för folk då i den här diskussionen, är ju då snarare kanske Hasse Back änden som säger så här: nej för fan, gå inte mot 20 lag, gå mot 10 lag i serien och låt och ha dem spela mot varandra 4 gånger så att vi får upp fler antal matcher. Så att det är någonstans där liksom svensk fotboll debatten är. Så att inte kolla med dig, Alec, vad tänker du kring antal lag och utöka serien eller inte göra det? Jag har ju tjatat i 5 års tid om att vi borde ha fler lag. Därför att våra ungdomar får större chans att spela Allsvenskan då. Det sägs ju självt. Fler lag, så blir det fler svenska spelare. Och de bra lagarna kan låna ut sina spelare till lag som ändå får spela i Allsvenskan då. Så för mig är det ju hur enkelt som helst. 18 är väl där jag kan tänka mig från början i alla fall. Liksom. Jag tror inte vi ska gå direkt på 20, men 18 definitivt. Och det gör, tror jag, att man inte köper in massa utländska spelare för att hänga kvar bara. Utan då har man, som du säger, en liten buffert att jobba på liksom. Men vi får behålla de här svenska spelarna. Så istället för att de åker när de är 16-17 år, så kanske de får börja spela i Allsvenskan tidigare. Och det tror jag är vinnare för alla verkligen så. Så att vi behöver ha fler lag i Allsvenskan. Och som ni rabblar upp där, det finns ju en hel del bra lag där. Stora lag som är lite på dekis nu. Men som kanske skulle satsa på ett annat sätt då, när man märker att det är lättare att komma upp också. Så du anser att det är mycket bättre om man skulle minska antalet lag till 10 och köra flera gånger? Alltså att man möter varandra 4 gånger till exempel? Det är absolut det sämsta man kan göra. För då kommer ju folk bara gå på elit och bara köpa utländska. Alltså du kan ju titta. Ja. Jag hade ju ett jättebråk med Peter Wettergren om det där för 100 år sedan när vi båda var tränare. För han tyckte ju att det skulle bli bättre med att möta varandra 3 gånger och sådär. Mm. Och jag sa att det finns ju lag som du pratar om nu som inte ens har en svensk spelare med liksom. Och då börjar han tänka annorlunda. Och sen så kommer ju ni ihåg, du framförallt David som är så gammal, men ni andra kanske, men när man gjorde derbygrupper i hockeyn typ. Alltså det, till slut var det inte fullsatt på derby, för det blir för ofta. Och det blir inte så där som folk tror, att det är skitroligt när Elfsborg möter Blåvitt för 3:e gången. Liksom. Nej. Det kommer inte vara så roligt som folk tror liksom. Så att det där är bara att lägga ner, om man inte vill döda fotbollen, för då kan man göra så. Men annars är det ju liksom snarare att man går åt andra hållet är ju klart bättre. Ja, det är inte ofta jag säger att han har rätt till 100%, men han har faktiskt det. Derbygrupperna till exempel, om ni, för att förklara för folk vad det gick ut på, så var att man delade upp elitserien som det på den tiden i olika alltså delar. Och där lag hamnar då i samma liksom grupp, fast man spelar i samma serie. Så till exempel Djurgården och AIK mötte varandra 5 gånger under en säsong. Och jag menar, det är ju... Det coola är att det är 2 gånger. Ja. Det är om man inte går till slutspelet sen. Men helt plötsligt var det så här... Okay. Ja, det är ju 4 gånger nu ju. Vad sa du? Det är ju 4 gånger. Ja, men det här var ju... Ja. När var det här? Mitt ungefär? Tidigt 90-tal, va? Ja. Eller var det mitten 90-tal? Exakt. Ja, något sånt där. När hockeyn var egentligen var som starkast, alltså när den var mycket starkare än fotbollen. Vilket man har ju svårt idag att förstå, men det var ju så verkligen. Så liksom, det var ju, alltså det dog, allting dog ju liksom. De här matcherna man laddade för liksom, AIK, Västerås, Södertälje, Djurgården och typ så här, det var ju bara en gäspning i plötsligt. Och då var det... som det känns nu, Fabbe, om man ska vara ärliga, du har ju rätt i att man möts flera gånger, men det är ju en liten gäspning, man sitter ju bara och väntar på slutspelet ändå ju liksom. Allt är inte värt så mycket liksom, så att det är, sen kan ju folk tycka att jävla spännande Skellefteå, Luleå, omgång 26. Men då är man ju ruggit in biten. Men för en vanlig så är det ju bara så här, ja, typ, fan vad roligt. Ja, jag håller med. Hörru du, vi tar oss då tillbaka, eller alla vi tar oss ner till Malmö där du befinner dig. Det är ett jävla vackert mål det sista de gör. Stefano Veckas. Ja, det är snyggt. Alltså den kontrollen, den liksom
att finna sig där i stunden och lägga den liksom på, mm, på det sättet han gör. Det är ett jävla klassavslut. Nej, konstnärligt. Alltså det där, det blir inte snyggare än sådär. Alltså, för att det är mycket, mycket svårare än vad folk tror bara för att han gör det så bra. Det ser liksom lätt ut. Vadå? Det är bara att lägga en bredsida i hörnet. Men den är högt i luften, kommer ner på det där planet som ändå var blöt och allting. Och gör det med full kontroll och lägger den i den rutan som är alltid närmast stolpen som man egentligen alltid gör och som Henri också gjorde. Ja, det är en ruggig klass alltså. Sen är det ju alltid så tyvärr för många att man gör sitt snyggaste mål. Den är när det är betydelselöst. Alltså 4 eller 5-0, då rycker folk på axlarna liksom. Men gör han det där till 1-0, då är det ju liksom som du säger. Då hade vi pratat ännu mer om det. Men ja, det är ruggigt snyggt gjort. Alltså den kontrollen och allting. Alltså helt utan chans för målvakten också i ett läge som är... Den där, alltså 6 av 10 skulle jag säga, skjuter den där 20 meter över liksom. Mm. Jag tyckte bara man kunde se lite annat Malmö igår generellt. De var lite rakare. Tror vi kommer få se det under de sista omgångarna också. Att man kommer vara frångå lite sin spelidé och vara lite mer rakare och direkta. Var de så mycket rakare igår tycker du? Ja, men det tyckte jag. Så kanske ja, Varby som bjöd byten. Men de har ju inte omställningsfotbollen. Det märkte man ju. Så fort de liksom kontra en passning och sen en passning till, Då springer ju alla där bak och väntar att man ska börja om. Och det är rätt så roligt i Malmö-publiken. Alltså, de buar ju där, eller hur? Så fort de vänder det hem och spelar hem dit, folk blir tokiga. Alltså. Så det där är ju nästa utvecklingspotential för Rydström. Är ju att ha en mix mellan lite rakare och sen ha det här. Och var så det... säger jag ändå att han har gjort rätt som började i den här ändan. För att börjar man som Elfsborg gjorde så är det väldigt svårt att gå tillbaka till att nu ska vi ha lite possession och sånt. Utan jag tror att det är bättre att börja possession riktat och sen gå till rakare. Jag tror det är lättare. Nu vet inte jag om du sa det med viss ironi igår. Och vi måste också tillägga, fan vad duktig du är som expert, matchkommentator, expert i den rollen. Det är... fantastiskt bra. Bra. Ja, men det är inget bullshit. Bra instick och jag tänkte faktiskt på det. Dels hade det var hörna för Malmö tror jag var. När de började tömma en yta. De satte sina två ganska högt upp vid halvmånen ungefär. De hade rätt många på bortre. Men när du då berättar så här gör man därför att man vill tömma där. Bollen ska dit och så vidare. Fortsätt med det. Jag tror att jävligt många inte ser de grejerna som du tar för givet. Och det höjer upplevelsen för jävligt många. Ja, så det är kul. Alltså, jag skulle vilja kommentera lite mer, men jag är för dålig där, så då får man för få matcher. Nej, men jag tycker inte du är dålig. Du är bra. Min drömvärld skulle vara 3 i studio och 1 kommentering. För jag tror att det utvecklar mig också, och att jag blir bättre i studion faktiskt, för att det är en jävla konst att kommentera, så alltså, fan jag beundrar verkligen de som gör det på ett bra sätt alltså, för det är svårt alltså. Vem håller du högt där då? Som kommentering eller? Ja. Tack. Alltså kommentering är ju jag tycker att vi är mycket duktiga hos oss, men det finns ju skarpa de andra kanalerna också, så expertkommentator är ju lite svårare, eller lättare på ett sätt. Alltså det jag menar med det är att vi ska bara berätta vad som händer. Men för kommentering som ska liksom, du vet, hålla ordning på siffrorna och nu är det så här och till en dödmatch och så här. Ruggig respekt för de som kommenterar. Alltså ruggig respekt. Mm. Det är mycket enklare att vara expert, men det är fortfarande jävligt svårt, så förstå mig rätt. Men de som kommenterar, de ska man bara lyfta på hatten av, för att hålla igång en sändning där matchen kanske är helt död. Alltså det är magiskt bra gjort. Alltså. Och speciellt om de är ensamma eller liksom sådär. De ska jävla kräddas. De som är svåra jobbet, om man ska hårdra det, det är ju de som sitter och kör superettan själv. Utan någon hjälp överhuvudtaget. Och får det liksom att snurra. Ja, ja. Att köra liksom ett Stockholmsderby eller Malmö, Göteborg och sådär, eller ännu Premier League eller sådär, då får du hjälp av allting runt omkring. Men det är stora grejen att ta en, fan vet jag, ta Jönköping mot den andra och bara båda är klara, 3 omgångar kvar, då får du jobba. Men det är ingen extra bilaga om den matchen här. Nej, och nada liksom. Och de som sitter och kollar på det, och det här som är så sjukt, de sitter och kollar på det är ju
sjukt intresserade. Ja, just det, det är så bara... du kan ju inte gå dit och riva av den, utan du måste ge dem då till den nivån de förväntar sig den matchen. Så att det är, vilken mardröm. Ja, jag tror du ser att de som kollar på den har ändå mute. Ja, nej. Jag kollar på chilenska kommentatorer. Men däremot, igår i matchen i alla fall, så säger Alex här att för att Malmö är på väg framåt, Nanasi har bollen och det är läge att gå vidare, men han stannar upp och börjar passa bakåt. Publiken ställer sig upp och börjar bua och skrika och sådär. Och då säger du, Alex, det här kommer de få utveckla till nästa säsong. Var det ironiskt sagt då? Eller var det liksom så här att du menar det till 100%? Jag menar det till 100%. Jag är helt övertygad om att Rydström kommer ju ner till Malmö med sin fotboll. Och sen har han börjat lärt sig vad Malmö är, vad Malmö vill ha och vad publiken vill ha. Så det kommer bli liksom att man tar nästa steg. Och jag menar att det är smart av Rydström att börja den här ändan. För det är mycket enklare sen att komma till att gå fortare. Och att man också skaffar den typen av spelare. Så att jag vill liksom tro att han går samma resa som Potter gjorde i Östersund och sådär. Mm. Jag menar första åren han Östersund, jag såg dem. Vi kunde ju rulla bort vårat mål. De hade ju inte märkt någonting. För de kollade ju inte ens på målet liksom. Men sen så blev de så här jättejobbiga med possession. Så man nästan somnade in lite. Och sen whoop, så vickade det bara in i djupet. Och så var det något friläge liksom. Och det är där jag tror att Malmö söker efter. Det är därför det är intressant när ni pratar om Haaland. Det är för att nior som spelar i possession i riktade lag, det är jävligt svårt alltså. För att du ska ligga där och dra och skapa ytor och sånt, men du blir inte involverad, och har du tur så står du rakare in om i mållinjen. Men det är jättesvårt att vara nia i possession-lag. Och därför tror jag att Berg kommer bli där i Malmö. Nästa år. För att de behöver den typen. Men de kommer också titta på att gå snabbare, lite rakare. För det behöver man, speciellt om i Europa sen. City är ju inget possession-lag. Jag tycker väl att de har väldigt mycket. Eller kontroll. Han vill ha kontroll. Kontroll. Ja, men det är väl. Det är väl potato för fan. Det är väl bara hur man uttrycker det. De är väl det första laget som gör. Om de kan göra mål på inspark, så gör de ju det. Alltså om de trycker en längre på inspark och de tror att det är störst chansen att göra mål, så gör de ju det. Ja, fast, de är ju väldigt raka och direkta också. Ja, fast det enda han pratar om hela tiden, det är att han ska kunna kontrollera matcher. Ja. Men det är ju klart att någon gång så gör han det. Och det har han ju utvecklat. Men att han försöker kontrollera... Jag menar, fan, det är väl ganska lätt att se. Jag satt och kollade på Juventus-Milan igår. Det var jättestor skillnad med att vilja behålla bollen. Att liksom kontrollera matchbilden. Mm. Så det vill vi absolut. Så jämför med Allegri och Pep, så kan vi absolut säga att Pep är en possession-spelare. I den relationen däremellan. Men inte med Denis till exempel. Nej. Så att det är liksom beror på vad man jämför med. David, du glömmer ju nu att Fabbe har ju träffat Lagerbäck och Norling och de här. Han är helt annat vokabulär än vad vi har. Ja, fattar. Det är en helt annan grej liksom. Ja, nej, ligger man inte över 70, så är man ingen possession-lag. Utan har man 67-68, då är man rak liksom. Så det är inga problem. Vi kör på liksom. Ja, okej, vi håller det. Men då, all right, tillbaka. Det var ju två coola mål vi fick se. Dels var det ju Veckias. Mm. Det måste du kolla. Ja, du har gjort det. Var det är Rosengren också. Ja, vad bra. Sen har vi Rosengrens. Mm. Det där skottet. Fan vad fint det är med långskott. Som inte går i krysset. Ja, som ändå... ja, som bara dyker ner. Uh-huh. Underbart. Man älskar ju det alltså. Vi skjuter ju för lite i svensk fotboll. För sådana där mål alltså, det är så jävla coolt alltså. På tal om tysk fotboll, Robin, då kan jag fatta att du gillar tysk fotboll. För där skjuter de ju stenhårt alltid liksom. Men att Rosengren, jättebra inhopp. Har liksom verkligen utvecklats tycker jag på den här korta tiden han har varit i Malmö ändå. Och just som man kommer in och tar skottet där. Det visar att man inte är någon bryg kille från Listerlandet som bara är där och titta på alla spelare och de är så bra och sådär. Utan han tar ju verkligen för sig, för det är ju ett långt ifrån han skjuter. Sitter stenhårt i hörnet typ. Jag tycker han, jävla vad bra han kommer bli alltså. Mm. Apropå långskott då, som vi är lite svaga för här i studion. Mm. Vad har vi för i långskott som vi minns från allsvenskan genom åren? Ja, från allsvenskan? Alltså jag är såklart som AIK, Milosevic har ju någon sån här monster... Från typ halva. Ja, men det är lite för långt nästan. Ja, men det är ändå jävla smäll alltså. Men jag tycker inte att det här är omgångsmål.
Jag tycker ju... Ja, men nu pratar vi bara långskott. Ja, alltså, för grejen är, man kan argumentera Sigurdsson, för... Ja, Sigurdsson har vi inte heller, jag är inte svag för dem. Men som jag säger, för det som jag tycker är konstigt med tanke på att bollarna har utvecklats så mycket, om man säger så här, på fasta så kan man ju få den här konstiga bollbanan. Mm. Och med mer tillslagsträning och allt vad man gör och så här. Det skapas sjukt mycket lägen för spelare att ta skott utifrån. Alltså det gör ju det. Bilal Hussein säger så här, jag borde skjuta mer när jag målat borta mot Sirius. Alltså, det, jag lovar er att vi kommer att se fantastiska mål med tanke på att bollarna får den här konstiga bollbanan också. Så ni går också, det är ju ett skott som Varberg drar. Det är ganska långt utifrån. Killen har ett bra skott. Mm. Den går mitt på Diawara, men den har så konstig liksom bollbana så att han får nästan i panik bara slå bort den. Och det är inget speciellt skott han får iväg där. Så att mer skott, absolut, med de här bollarna. Jag tänkte fråga dig, Alex, om det. För min känsla har verkligen varit att inte bara i allsvenskan, men att när jag var liten så var det mer långskott. Och att min gissning var att det bara var en kollektiv överenskommelse bland tränarna så att det är inte värt det. Ja, att vi har siffror på det. Alltså, nej, exakt. Det, är inte någon sån sanning i det? Det är lätt när det blir mål, då gör det bara jag borde skjuta ner. Ja, men jag tänker, mål är en sak, men det blir retur på skotten. Ja. Eller att man också så här, till motståndare, så här, ni kan inte bara backa bak och släppa oss för att ta skott härifrån. Alltså det händer något, nu vet man ju så här, de kommer inte skjuta. Nej, vi kan låta dem ha bollen. Men jag tror precis det Robin säger. Fotbollen är så mycket mer datadriven idag, man pratar om vilka ytor man vill åt. Och då blir det att man kör på det. Och det blir mindre oförutsägbara situationer. Mm. Fotbollen blir mer förutsägbar. Mm. Tråkigt. Vi pratade om det här i våran podd, Fanskorna där. Det var en som ringde in och sa också precis det här ni sa nu. För jag tror att det var förra veckan eller någon veckan innan det. Att varför skjuter man så lite? Och vi kan ju vara ärliga och säga då till en aktiv tränare. Fabbe, hur många gånger skjuter dina spelare på träning? Och framförallt utifrån straffområdet? Exakt, noll gånger. Du behöver inte, jag ser på ditt huvud att du inte fattar någonting vad jag menar. Jo. Men man tränar ju för lite på det också. Mm. Och grejen är ju så att när jag tränade avslut så visste man så här, 85-90% av målen görs innanför golden zone, alltså med i straffområdet. Då tränar man ju också avslut där. För att om jag säger att det är där målen görs, då blir det konstigt att skjuta utifrån. Ja. Men jag hade distansskyttar i mina lag som Marcus Pode, Martin Broberg och sådana här. Som jag definitivt ville skulle ta de här avslutarna. Men då måste jag ge dem chansen att träna på det också såklart. Så att... för mig är det extremt, extremt viktigt att träna på det. Och då blir det ju liksom, lite som du säger Robin, man måste ju liksom, alla kan inte göra det. Utan det måste kanske vara de som har det här tillslaget. Men de måste få träna på det liksom. Mm. För att då blir det lite som ni var inne på, att när du kommer drivande och jag vet att du har ett jävla skott, då måste jag fram och pressa där. Men om du kommer och jag vet att du aldrig skjuter, då står jag kvar och bara täcker ytan liksom. Så att distansskyttar, det är ju ett måste. Men så hör jag dig David också, att ni är fyra lag på en plan och sådär. Alltså hur ska man någonsin kunna skjuta då liksom? För att jag är ju förbannad på att spelarna inte har tillslag ens en gång när de kommer upp till mig i A-laget ibland. För de kan inte ens slå en cross, de kan inte ens slå liksom ett hårt liksom tillslag för de har duttat med konstgräs på ledden och det liksom bara ska spela upp mot hur man ska träna på, hur man ska spela upp mot en, två eller tre få. Alltså man använder ju inte benen på det sättet liksom som man gjorde förr tycker jag. Nej. Kul också apropå skott, kommer ni som har sett Beckham-dokumentären? När det var straff hörna. Eller hörna och det, sådana saker. Så var du inte nervös? Alltså, det är ju Champions League-finalen. Var du inte nervös? Alltså, ni ligger under, det är snart slut och så här. Alltså, nej, alla timmar han stod när han var liten och övade tillslag med sin farsa. Så tänkte han så här, jag har gjort det 1000 gånger. Jag ska bara göra exakt så. Alltså det där muskelminnes och repetitiva som dyker upp. Mm. Att det är så många år senare... Bam, där sitter det. Mm. Så att apropå liksom att nöta, vad det ger liksom. Men också så här volleyskott. Alltså jag har sett många gånger, alltså ska det komma andra bollar och skjuter ju fan över hela plan. Alltså. Å andra sidan, med det sagt, det så satt jag och kollade på Premier League i helgen och mittback Chelsea gör den klassiska peta boll till bollen med stöd i benet innan man drar iväg med. Så att, jag menar, det är ändå härligt att se att det är i en sån match. Så vet man att det kan hända även de bästa. Det finns något vackert i det. Men du, telefonkiosken då? Så var det fullsatt, knökfullt.
en match som slutar 0-0. Alltså så här, det är två lag som ligger där de ligger, och klart att Hammarby hade behövt de här tre poängen för att eventuellt kunna sätta någon press på Djurgården. Men en derbymatch som vi säger var dem. Ja, nej, inte. Visst är det, man kände. Ja, alltså det, det var. Och sen blir andra halvlek ju ganska många avbrott och sådär som påverkar sig, men generellt så var det ju en ganska sömnig tillställning. Mm, förutom en grej som man måste ta med sig är ju Lukas Bergvall. Ja, verkligen. Det är de första 45 minuterna han gör. Skulle kunna vara en av de bäst, givet också digniteten på matchen, att det är ett derby och sådär. Jag har svårt att se en 17-åring göra en bättre insats i Allsvenskan. Ja, nej, I givet matchens liksom karaktär. Men om man tittar också på av de 22 som startar, min analys efter det är att fan vad få spetsspelare finns i båda lagen. I Bayern har du Besara, nu saknas Jerabi som är ju absolut en sån spelare. Du har Besara, Djukanovic. Som Djukanovic startade dess. I Djurgården har du Bergvall, Dahl och Fallenius som är spetsspelare. Danielsson kanske var, eller? Ja, men jag menar som offensivt. Okay. Och då tänker jag, om man jämför det med mittbackarna i båda lagen, så har du Danielsson, Kurtulus. Och de möter liksom Gurbanli, Boda. Det är klart att det blir 0-0. Mm. Alltså, de defensiva spelarna i den här matchen är så mycket bättre än de offensiva i respektive lag, tycker men, jag. Ja, men, jag tycker det är för få spetsspelare i båda lagen som startar igår. Problemet med Allsvenskan, om man tar den, och det är väl en gammal sanning, det är ju att de bästa offensiva spelarna säljs och lämnar. Och det betyder lättare att vara destruktiv än konstruktiv. Ja. Så att då blir det liksom... Det är lättare att vinna med att liksom försöka förstöra. Men det är ju som när du möter ett lag som ligger lågt. Då behöver du ju individuell skicklighet som kan luckra upp det. Som kan göra ett klassmål. Ja, vi pratar om långskott. Men kan skruva upp den i bortre. Göra det extra som krävs. Inte bara det här systematiska som vi pratar om. Utan du behöver den där individuella skickligheten. Och igår tycker jag har svårt att se vem det var som skulle göra det. Helt ärligt. Jag håller med, men Bayerns liksom Kurtulus och Fenger, de gör det bra. Ja, alltså, Fenger också skulle de, jättebra. Det är liksom ett bra mittbackspar. Då är det svårt i ligan. Ni har sålt viktiga spelare, ni har inte fått träff på dem när jag köpt in. Det här är det största felet många gör, som också kommer hem till Allsvenskan, tror att det är lugnt. Mm. Här kan man liksom springa igenom. Det är ju fysiskt svårare och det är bättre. Ja. Vi är bättre organiserade än vad många tror. Det är svårt att liksom göra många mål. Kolla den som leder skytteligan. Det är inte så många mål. Vi har ju inte någon som sticker iväg i Allsvenskan. Utan det är ganska målsnålt. Och därför att vi är defensivt duktiga. Mm. Ja, kanske. Men så ser man, slår man över på Häcken efter. Ser man en 18-åring göra tre mål. Och det är en sån, alltså apropå spets. Ja. Vilken kvalitet det är. Så... Ja. Men där är också två lag som, eller ja, det öppnas ju upp på ett annat sätt än vad det gör i Stockholmsderbyt, ska jag vilja säga. Liksom, där är liksom... Så är det ju absolut, men då, återigen, det är då jag tycker att det krävs att det finns mer spelare med spets, och det såg jag inte riktigt igår. Vad tänker du, Alex? Ja, men det är som du säger, Fabio, det är ändå två lag, alltså vad jag menar med det är Djurgården och Hammarby, det är lag liksom, och jag har sagt det till Bosse några gånger när jag har pratat. Ska ta ut årets lag i Allsvenskan, tar aldrig ut en djurgårdare. För det är, liksom, det är laget alltid. Däremot är Djurgården alltid bra som lag. Det är skillnaden för mig. Liksom. Och Djurgården vill ju ha det på det sättet. Eller Kim och Tolle. Liksom, att det är laget och det är metodiskt. Och så här, typ. Och då blir det svårt att sticka ut. För att man ska göra så mycket grejer. Och därför är Radetinac spelar fortfarande. Och är typ bäst av alla yttrar i Djurgården. För han vet vad Kim och Tolle vill ha. Och han vet vad som ska göras. Typ. Sen är det ingen flär längre på det sättet, men han gör alltid ett jävla jobb liksom, och han skulle mycket väl kunna avgjort den här matchen igår, men det är liksom, det är laget på något sätt som går före, och det är ju lite så i Hammarby med nu efter sommaren, att man ska hålla sig till sin plan, jobba stenhårt och göra de grejerna, men jag menar, sån som Hammar hade ju inte, han hade ju inte fått burit västar för 1,5 år sedan, typ 2 år sedan, alltså han hade inte fått vara med på den där planen liksom, och nu springer han runt och är lite halvstjärna i Bayern, det säger ganska mycket liksom. Fast det finns någonting till spännande. Jag satt och tänkte på det igår, att snacka om de här två lagen har gått lite grann åt olika håll. Nu sitter Djurgården med guldklimpen Lukas Bergvall, och det kan ge mycket pengar i sälj. Men Bayern gör ju en hel omgörning utav laget. De är sexa, om man tänker liksom att det är en dålig säsong, men
om du kollar, jag menar, Gül som spelar igår, de har fått in Erabi. Det är många unga spelare nu som får erfarenhet som kommer vara ovärderlig framåt. Och de spelarna de har säljpotential på har ökat också. Så att man kan kanske resultatmässigt säga att det här är en dålig säsong för Bayern. Men sett ett större perspektiv för klubben så gör de en jävligt bra säsong och en jävligt bra liksom, omgörning. Ja, men problemet är just som du säger, David, att då tar man fram de här nu, men så säljer man ju dem ju. Och då står du där kanske med pengarna, men då ska du börja om och bygga om igen liksom. För att det är en sak om man kunde behålla de där unga kanske 1-2 år, då blir det verkligen någonting bra. Men nu tar man ju fram och sen så säljs de och så ska du börja om igen. Och hitta de här unga bra igen bort, utan då kommer man köpa någon mittemellan spelare och hoppas att det ska funka från Norge till exempel, som Hammarby har gjort, som har blivit totalt misslyckade båda gångerna. Det är det här som är problemet i svensk fotboll, att hade man skrivit med Erabi kanske 5 år och sagt att nu kör vi 2 år här nu innan vi säljer, punkt slut liksom. Men man kommer alltid till att de slår igenom och sen ska de vidare liksom, och så får du börja om som lag. Så det är lite bortkastat. Det är det ju aldrig, men det blir lite bortkastat med de unga i Hammarby, för de kommer försvinna liksom. Ja, men både och. Det handlar ju också om att de stegen de kan ta, vilka spelare man kan värva från en annan hylla. Man visar också andra unga. Alltså det är ju den resan någonstans Bosse gjorde med Henke när de byggde upp Djurgården. Att få säljbara spelare och bygga upp en kassa på ett bra sätt. Också att det är mer attraktivt att gå till HTFF för att nu ser man också resan upp och man kan och ta sig ut. Och det har ju lyckats med. Så det är rätt mycket liksom signaler de skickar nu i Hammarby. Och jag ser det att mitt AIK gjorde liknande resa under Andreas Alm också. Med Gravius och Saletros och alla unga som startar på ett centralt mittfält i derby. Som sen såldes. Men då när man väl är inne i den så kommer andra duktiga unga spelare dit för att de vill vara med om det. Och att man sen kan gå ut och värva dyra spelare. Så att, jag tycker de är på helt rätt väg att bygga klubbmässigt med den strategin de gör nu. Det var inte alls någon form av kritik, utan bara att det är så tråkigt att när de blir liksom så bra att man verkligen så här, nu jävlar. För att Erabi var ju få som trodde att det skulle räcka. Jag tyckte att han såg jävligt spännande ut och liksom, men kör han då, eftersom de inte fick in någon nya. Men jag känner redan nu att liksom vintern här, kanske sommaren, så försvinner ju han. Jag skulle vilja se han ett helt år i Allsvenskan och liksom köra 30 matcher och verkligen köra på för att se hur jävla bra han kan bli. Liksom. Det är lite där jag tänker på. Men det är klart att Hammarby har tagit en jättesteg som förening. Men sen återigen så säger jag, David, att AIK är ju bäst i klassen på det där. De tar ju bara fram unga hela tiden. Liksom. Så det enda jag var tjurig på, det var att de skulle hålla på skriva in det där i någon jävla vision. Låt det vara bara, för att det sköter sig av sig själv. Liksom. Och liksom du ser nu med nya Jari, typ brorsan kommer in och in i mitt fält Ali, typ. Alltså, det är så självklart att de bara ska komma in där. Och det är liksom, de är helt överlägsna där, AIK. Så de behöver inte hålla på med några jävla visioner. Utan låt det bara gå, så blir det bra liksom. Så är det. Du, tusen tack för den här morgonen. Nu ska vi prata med Taha Ali. Har du någonting till honom? 4 ifrån. 4 poäng kvar bara. Ja, jag är inte stressad direkt så. Men att han var ju jävligt bra igår alltså. Sen, det gör ju ont i mig som örebroare liksom, att han var i det där jävla dåliga Örebro som åkte ut. Och han fick spela typ i 20 minuter. Och sen när han gör poäng, då blir han utlånad till Västerås alltså. Alltså det är för mig en sån jävla gåta, så det är helt otroligt alltså. Så att jag är glad för hans skull att det går så bra för honom så. Men att jävla vad jag hade behövt honom i ÖSK det där året alltså. Ja, det hade behövt mycket där. Hörru du, tusen tack för den här morgonen. Du gör ett jävla jobb för svensk fotboll och för svensk dart. Har det så bra nere i Malmö. På. Ja, vi kämpar på. Där fick du till en bullseye. Ja, vi kör på det. Hej. Hej. Och vi stannar kvar nere i Malmö därför att nu har vi en av fotbollsmorgons absolut största favoriter med oss. Han är från Stockholm. Han har vandrat runt i fotbollssverige. Kom ner till Skåne, fast får vi säga till fel lag. Det rödklädda. Innan han till slut landade rätt i det himmelsblå. Och jag ska säga det, vilken trevlig pappa du har. Vi kollade på fotboll tillsammans med honom. Jag tror det var matchen mot Degerfors. BP var det, mot BP. Han var väldigt stolt över din insats. Hur mycket följer han din fotboll? Tjena. Men han följer konstant faktiskt. Jag tror
Just de senaste två åren har han kollat nästan varje match. Så, nej, det är mycket kärlek faktiskt. Ja, men så är det ju. Hörru du, vilken jävla match du gör igår. Om du bara tar din isolerade matchen igår till din insats, vad säger du? Nej, kändes riktigt bra. Jag tror jag satte direkt min respekt, tror jag. Och hotade, skapade ganska mycket. Fick ett tidigt guldkort där. Alltså, jag tror det gav mig bara ännu mer energi. Så, jag tror det hjälpte också att vi, kanske den här matchbilden, att vi ville spela lite mer rakare. Så ja, den här typen av matchbilder passade mig perfekt. Så det kändes riktigt bra. Jag kände att jag skapade riktigt mycket. Jag kände mig hotad redan för första minuten. Så när vi fick in 1-0 där, då öppnade upp sig ännu mer. Så det var riktigt kul. Men du måste göra fler poäng. Vi måste till 15 nu. Ja, det kommer. Oroa inte. Jag har 3 matcher kvar. Jag håller på det. Nej, jag hoppas att han stannar på 14. Ja, det vore fint. 14. Det är unfollow. Men du, jag tyckte det var lite märkligt att hålla på AIK och ha den säsongen man har. Liksom, 31 poäng, släppt in väldigt mycket mål och så vidare. Så hör man att det börjar buas på Malmö stadion när ni leder med 1-0. Och de inte tycker att ni spelar så som de förväntar sig. Hur är den känslan när man hör det? För egen del tänkte jag jätte i det. Jag kände inte mig så direkt jättestressad. Jag tyckte bara måla på. Jag var inte så orolig sen. När jag visste när vi väl fick in typ 2-0 där. Då skulle komma tillbaka till det. Men jag vet inte. Ja, inte så mycket, eller så mycket energi på det. Nej, det är bra. Du gick in från ena sidan av porten och kom ut från andra sidan. Var det någon genväg? Vad fan är han på väg? Fack träningen. Han går bara runt. Ja, han går runt. För jag såg att han var med lite tidigare. Då var han inomhus och tror han är på Malmö stadion och traskar runt. Men han går rakt genom folks hus. Stanna. Men du, hur speciellt är det att spela den fotbollen som ni gör i Malmö? Hur mycket sticker det ut, eller mycket skiljer det sig åt från andra lag du har spelat i? Jag tycker ändå ganska mycket, för att vi har ändå en coach och tränarteamet är ganska ändå, den är krävande. Det krävs ändå mycket relationer med medspelare. När ska man gå framåt? I vilket läge och hur håller vi oss i våra positioner. Sen jag tror också nu när vi är inne så här långt in på säsongen förstår man varandra ännu mer, beroende på vem vi spelar med och så man förstår varandras styrka och försöker använda det mer och mer. Men jag tycker det är ganska krävande. Jag tycker vi det är ändå speciell fotboll. Det är inte så fotboll som kanske alla lag i serien spelar, men riktigt roligt. Har du några, nu är det dag efter match och framförallt dagen efter vinst, har du några så här njutrutiner? Har du så här, du måste äta en Ben & Jerry's eller att det är mysbrallorna på eller bara gå igenom ett par portar bara för kul skull? Nej, jag alltså, gå igenom ett par portar. Nej, jag vet inte det. Nej, inget särskilt så. Alltså, jag går hem, ringer FaceTime kanske familjen, spelar lite PlayStation, typ lite så, typ. Kolla om i match. Inget särskilt så. Jag hade ju familjen över till den här matchen, så farsan och lillebrorsan var göra, så chillade lite med dem, så det var nice. Fan, vad trevligt. Ja. Men du, när du spelar PlayStation, vad spelar du då för något? Call of Duty. All right, jag blir sjösjuk utav det. Men du, toppenstriden då? Vi sitter utifrån, tycker att det är sjukt spännande. Ni är på 58 poäng. Elfsborg mot AIK ikväll. Då måste vi väl ändå känna lite grann för mitt kära AIK en match som denna, eller
Jag hoppas på AIK och ja, du någon ser, poäng ja. Efter det. Ja, ja, nu jävlar det bra snack här. men vad tror du då? Liksom, hur känns stämningen? För ni har ju liksom haft lite onödiga poängtapp får jag ändå säga. Som gör att ni har hamnat i den här situationen. Men hur går snacket internt? Nej, men internt vet vi ändå hur situationen ser ut. Det är att vi har ju ändå allt i egna händer. Så vi har ju tänkt att så länge vi har vårt så lägger vi inte energi på de andra lagen. Men i alla fall att vi möter ju alla som är där uppe. Så tar vi match för match. Så snacket går ju att vi har ju allt i egna händer. Så det är inget vi stressar över och låter det typ. Allt utanför påverka. Så det är typ lite så vi har tänkt typ, nu i sista matcherna. Vilket är det bästa laget ni har mött i år? Du får säga Djurgården. Vad sa du att? Jag skulle säga Häcken hemma i Leda. Jag tycker det var en riktigt fin match faktiskt. Ja. Kanske det blev så jättemånga chanser, men det kändes som en riktigt, riktigt toppmatch där. Ja, jag vet, det bara var fram och tillbaka typ lite så. Men ses ni hela laget och kollar på allsvenska matcher eller konsumerar man det bara själv? Nej, jag tror alltså i och med att vi har så långa träningsdagar. Sen när man är väl hemma och så, då... Och jag tror inte man orkar se någon, du vet, man, när man... Nej. Ses, man kollar typ själv typ lite. Hur långa träningsdagar har ni? Att vi är typ inne, det är vi typ inne typ från 9 till 5 kanske. Nästan varje dag typ. Mm. Det är fan bra. Så mycket vi gör. Ja, det är bra. Ja. De ska fan jobba sina 40 timmar per vecka. Hur mycket video är av de 8 timmarna? Ungefär, det är lite från data, men det brukar vara typ 40 till en timme. Så som vi kollar video och lite hur vi spelar motståndarna, men alltså det är varje dag. Kan vara två videosessions tror jag, kan vara typ en dag också. Så men det är jättemycket teori som jag... I början kanske tyckte man att det var lite jobbigt, så, men alltså, nu ser man hur mycket det har hjälpt en personligen. Så det har varit riktigt kul faktiskt. Kul. Du, vem är den sämsta spelaren du har mött i år? Sämsta spelare. Ja, men den du tyckte så här, han är en riktig luffare. Jag är precis vad jag vill med honom. Nej, det är ingen. Jag kommer på rak här så. Sluta, man vet ju alltid att det är någon man har ett övertag på, eller hur? Alltså, jag vet inte, det är ingen jag kommer på så här rak arm. För jag känner att jag tar mina chanser mot vem som helst och lite så, men typ så. Okej. Han är för snäll. Ja, vi tar den där frågan sen när inte så många lyssnar på det. Men du... Skriv på WhatsApp. Ja, exakt. Men du, innan vi slutar, vi ska få släppa in dig i nästa port helt enkelt. Så är det så att vi har ju en med oss som brukar sitta med här. Och hon har börjat, hon har aldrig följt fotboll. Mm. Så fick hon välja ett nytt favoritlag utav alla då i Sverige. Så var hon Malmö och har liksom då blivit en ny supporter. Så hon har börjat heja på Malmö, hon har varit med och kollat på matcher. Hon träffade för övrigt din pappa på Retro när det var Malmö mot BP. Och det tyckte hon var hur stort som helst. Hon heter Svea. Jag tror att hon skulle kunna bli hur glad som helst. För hon avgudar dig om du bara kunde skicka en hälsning till henne här. Okej. Nej, bara säga jag uppskattar jag på Malmö och så allting. Bara kärlek till dig. Jag önskar dig allt det bästa och kul att träffa farsan. Jag hoppas han var snäll. Så jag önskar dig allt det bästa. Hon kommer bli jätteglad. Verkligen. Och hon önskar sig också som en autograf utav dig på en tröja. För det är så sjukt. Det är Tahal som är den största idol inom fotbollen. Det är kul. Mm, det är rimligt. Eller hur? Ja, hennes första idol. Roligt. Tusen tack för den här morgonen, Tahal. Tack så mycket. Jag ska gå nästa port nu. Bra. Ja, det är bra. Riktigt kallt. Förstår du den här stackarna nere i Malmö som måste tänka att nu måste man ha vunnit för nu är det ett jävla spring i porten ner. Så han firar. Ja, så han firar. Ja, det var bizarr, eller? Ja. Det var ju en genväg. Du förstod bara.
Ja, det var kul själv. Alldeles strax är vi tillbaka. Då har vi med oss sportchefen i Hammarby, Micke Hjelmberg. Ja, det blir jävligt spännande. Så strax tillbaka. Kära publik, idag så vill vi hylla lagets största stjärna genom alla tider, som under sin tid i klubbens historia bidragit med fler mål än någon annan. Det är en stor ära för mig att få visa vår uppskattning och föreviga detta ögonblick. Klubbens största stjärna som burit fram laget från läktaren år efter år. Sancho and on to Bellingham. Då sa de till mig på bänken så här, när slutsignalen går, då måste vi springa rakt över plan så fort som möjligt, det kommer hända saker. Udinese 2, Atalanta 2. Ja, men vilken jävla supermatch, jag måste säga. Allvarligt. De där var egenskaper som är unika. Hur kan vi inte se det i Sverige? Jag fattar inte. Jag tycker det är provocerande faktiskt med PSG. Där du måste få träff och det får inte jag. Jag är fast besluten om att vända den här trenden. Frågor. Det kan inte vara så provokativt. Ingen vet någonting, ingen förstår någonting. Exakt. Planen sitter ju inte ihop. Nej. Jag köpte den här mattan på Bauhaus. Det är inte vad jag vill att AIK ska vara i kommunikationen utåt. Då är vi tillbaka i Fotbollsmorgon. David Fjäll heter jag. Robin Berglund är här. Hallå på dig. Och Fabian Ahlstrand. Och nu ska vi vända blickarna mot en människa som har en extremt viktig roll i Hammarby fotboll. För det har hänt någonting med Bayern den här säsongen. Laget ligger för närvarande på sjätte plats i Allsvenskan. Det kanske kan tyckas som ett misslyckande med tanke på att man slutade på en tredje plats i fjol. Men håll i hästarna nu. Laget är typ utbytt och innan flera ynglingar fått chansen. Så sjätteplats är inte kattskit, hävdar jag. Hjärnan bakom det här är nu med oss på länk. Vi säger varmt välkommen till Bayerns sportchef Micke Hjelmberg. Och där sitter han i den fina bilen också. Är det en Volvo? Nej, det är det såklart inte. Det är en Volkswagen. God morgon på er. God morgon. Okej, jag fattar. Klart att det är en Volkswagen. Men du, först då, derbymatchen igår. Vad är dina tankar så här dagen efter? Det var väl ingen sprudlande tillställning på något sätt. Jag tycker väl att det är en ganska svag derbymatch faktiskt. Framförallt från vårat håll så är vi väl... vi får nog vara ganska nöjda med resultatet, men... inte så där särskilt, vi är inte alls särskilt nöjda med prestationen faktiskt. Nej. Hörru du, ska vi ta oss an då nya Bayern? Jag går ju runt som en dåres envishet och säger att ni gör det jävligt bra den här säsongen med tanke på den här ombyggnationen som den blir utav trupp och delvis utav organisation. Är jag helt snett på det tycker du, eller hur låter omdömet? Du sa att det inte var kattskit, och det är det väl inte. Och sen säger du att det är jävligt bra, och det är det väl inte heller. Utan vi ligger väl någonstans där mitt emellan kanske. Jag är absolut inte nöjd med vart vi placerar oss i tabellen. Men jag är desto mer nöjd med i vilken riktning vi har rört oss, framförallt från sommaren och framåt. Vad i riktningen är du mest nöjd med? Nej, men att vi har börjat spela flera unga spelare. Vi har blivit ett stabilare lag. Vi har skapat mer målchanser om man nu ska jämföra våren och hösten. Så har vi ju, och resultatmässigt också. Det är klart, nu har vi tappat 4 poäng på hemmaplan här mot Göteborg och Häcken på övertid. Och det är klart att det är surt. Men vi har inte förlorat så där jättemånga fotbollsmatcher sen serien vände. Det är väl Malmö hemma egentligen. Sen har vi faktiskt stått för ganska bra prestationer och bra resultat. Med undantaget då kanske för de senaste, vad är det, 3 matcherna på Nya Söderstadion. Där vi då bara har fått med oss, vad blir det, 2 poäng va?
Mm. Hörru du, den här avvägningen som du sitter med, som jag tänker måste vara jävligt svår. Å ena sidan så när man pratar om liksom en omgörning och liksom att ni gör om en klubb eller ett lag, så tänker jag det får ju konsekvenser ganska lång tid framöver. Medan man också har det kortsiktiga att tänka på. Den här balansen mellan de kortsiktiga resultatet i helgen och det långsiktiga och bygga klubben. Hur svårt är det egentligen? Ja, men det är väl klart att det är en utmaning. Vi har ju en... jag tycker att våra framtidsutsikter ser väldigt ljusa ut. Som jag var inne på tidigare så har vi har ett väldigt ungt och utvecklingsbart lag. Vi har ett stort truppvärde i spelartruppen och vi har många väldigt intressanta och liksom unga och bra fotbollsspelare. Och det är positivt, självklart. Samtidigt så gick vi in i det här året med att vi hade en ambition om att komma topp tre. Den kunde vi väl lite grann lägga åt sidan redan när vi hade kommit halvvägs in i serien. Vilket såklart där och då blir ett misslyckande. Men var det ett rimligt antagande topp tre? Givet liksom vad ni har gjort med laget och gruppen? Ja, vi tyckte ju det där och då. Självklart. Annars hade vi inte gått ut mer. Sen så här i efterhand kan man ju då tycka att det kanske var en naiv målsättning. Men att vi har att vi inte gjorde så stora förändringar i truppen i somras. Vi valde att förlänga kontrakten med yngre spelare och ge dem mera tid och mera förtroende och egentligen viktigare roller. Och i och med att vi gjorde det bättre under hösten än våren med egentligen samma spelarmaterial, så tycker väl jag att vi inte har fått ut tillräckligt av spelartruppen under våren. Vi har fått ut mer från sommaren och framåt. Sen om det är direkt till topp tre eller inte, det är klart de andra klubbarna gör ju bra också. Du, en snabb fråga. Många brukar ju säga att det händer någonting i matchen mot Twente, alltså spelmässigt eller för laget, och att ni hittade någonting rätt där. Vad var det som liksom föll på plats i det läget? Ja, dels så valde vi ju att ändra organisationen på laget till att spela med tre stycken mittbackar och börja spela med wingbacks. Och det var väl ett experiment i just de här 20 matcherna som fick ett bra utfall. Och i och med att det fick det så valde vi att fortsätta på den inslagna vägen även i Allsvenskan med gott resultat även där. Det är väl egentligen det då. Såklart också i kombination med att flera av de yngre spelarna fullt rimligt också har blivit bättre och utvecklats och också fått viktigare roller. När du nämnde det här med att ge unga spelare tid, jag tänker, hur mycket tid kan man göra? För när de gör det bra, unga spelare, alltså, så blir de ju sålda. Hur svårt är det för er då med återväxten att få nya unga spelare som kommer upp och levererar? Ja, men det är ju såklart en jättebra fråga och det är ju liksom en del i det här strategiarbetet, och det hänger ju såklart ihop med liksom scouting och hur du bygger truppen även för framtiden. Om vi nu skulle välja att sälja någon av de yngre spelarna, och det är absolut inte helt uteslutet självklart, så behöver vi ju se till att vi kontinuerligt har en påfyllnad av nya unga spelare som ska komma upp och bidra. Och det menar jag absolut på att vi har. Fantastiskt upplägg här med HTFF där det kommer, så att sju spelare bara i år kommer därifrån, och det kommer komma nya även i framtiden. Så att det är klart att det är en utmaning i det. Sen tror jag också att det handlar om att kanske inte, att unga spelarna är attraktiva på marknaden, det är ju ingen hemlighet. Däremot så tror jag att man behöver ha någon form av liksom plan för när man i så fall ska sälja dem, så att man portionerar ut det under säsongerna. Hur mycket har du märkt det här attraktionskraften med HTFF för er? Jag tänker när ni ska plocka spelare utifrån, i synnerhet unga spelare som ni har gjort med Majed, Kasper Eklund och sådär. Hur märks det? Ja, det märks att spelarna och representanterna känner till upplägget med HTFF väldigt väl, och kan ju bara konstatera det vi konstaterar också, att det är ett framgångsrikt sätt att jobba med spelarutveckling på. En fråga, Micke. Det här är ju liksom inget nytt. Du fanns ju en annan klubb i Stockholm när Väsby samarbete fanns på tapeten.
när man, och vad det gav liksom, både i form av att, vilket man kanske glömmer bort, det är för upp ledare också, tränare som kan gå den vägen och få erfarenheten och sen bli allsvenska tränare och så vidare. Och sen spelare. Varför är det inte fler klubbar som jobbar på det här sättet? När det, ni ser liksom hur bra det är för er, AIK då, så hur bra det var för dem med Väsby-samarbetet och så vidare. Varför har det tagit så lång tid för allsvenskan att fatta att det här är en väldigt, väldigt bra modell att jobba efter? Jag tror ju att det är som seriesystemet är uppbyggt, där du inte får ha representationslag alltså i samma förening i seriespelet, så behöver ju det innebära att du kan hitta en klubb där det finns en möjlighet att ha ett sånt här upplägg med, som det då fanns i Väsbys fall och som det i det här fallet nu med HTFF då gjorde tidigare med Frej. Mm. Mm. Det är ju på något sätt en förutsättning för att kunna hitta ett sånt här, eller genomföra ett sånt här samarbete, och det är klart att den möjligheten finns ju inte om du inte hittar en klubb i seriesystemet som är beredd att samarbeta på ett sånt sätt. Vad adderar det här till i ditt jobb? Alltså hur mycket lättare blir det med än om du hade jämfört med att du fått låna ut spelare till olika klubbar? Alltså, inte lätt, men du förstår vad jag menar, att det finns en tydlighet i var de hamnar. Det blir en jävla massa merarbete kan jag säga. Ja, det blir det. Nej, skämt åsido. Ja, det blir det kan jag säga. Du har 55 spelare att hantera istället för 25. Och lika många agenter. Okay. Nej, men det är bra. Självklart är det bra. Jag menar, vi har möjlighet att kunna rekrytera spelare utifrån till två lag egentligen. Vi har en väldigt tydlig övergång från akademin upp i liksom seniorfotbollen. Vi har tillgång till alla spelarna på Årsta på daglig basis. Tränarteamen kan självklart synka både med det medicinska teamet och liksom fysteamet. Så att det finns ju oerhörda fördelar. Vad finns det för förbättringspotential där ni är just nu då? Med allting? Jag tror att vi kan vara ännu bättre på liksom, ska säga, karriärsplanera för respektive spelare. Klart, nu har vi de här listplatserna också som vi kan använda, som vi inte har använt i sådär jättestor utsträckning. Det var Marcus Rafferty med och spelade med HTFF igår. Men där tror jag att man kan hitta en bättre synergi i hur vi använder och egentligen planerar träningarna och matcherna för de här listspelarna. Hur mycket får man jobba med spelarna så här, som är i HTFF och som verkligen känner att de själva knackar på dörren och vill vara med i truppen i allsvenska, men ni känner kanske att de inte riktigt är redo? Är det också mycket att jobba med att få spelarna att här, ja men du kanske inte är redo just nu. Ha tålamod, din chans kommer eventuellt komma, men den är inte där just nu. Nej, men det är helt rätt. Det är helt rätt, och det är klart att det är många av spelarna i HTFF som tycker att de är redo. Mm. Och det må de kanske vara, samtidigt som konkurrensen självklart blir tuffare och tuffare. Men det handlar ju om att ha en tydlig dialog, en bra på något sätt så här karriärsplanering med spelarna. Sen i slutändan så kommer det alltid vara spelarnas prestationer som avgör. Men en steg ett kan ju såklart vara med att du är med och tränar med A-laget på mer, kanske mer regelbunden basis. Däremot steget till att liksom flyttas upp permanent behöver man ju också tänka till kring, för att vara en del i en A-trupp kan ju vara bra och liksom sådär uppmärksammat och så vidare, men du behöver ju fortfarande träna och spela matcher, så att, att bara vara en del i en A-trupp i sig är ju liksom ingen självändamål. Du måste fortsätta spela och prestera på fotbollsplanen också. Du nämner lite mer pappersexercis då, utöver låter som att det bara är bra grejer, eller vad är det sämsta med det här upplägget med att ha i ert fall HTFF? Ja, det sämsta vet jag inte. Om jag fick välja att ha det eller inte ha det, så skulle jag ju såklart ha det alla dagar i veckan och liksom skruva och försöka förbättra de delarna som vi har pratat om nu. Men om det finns något liksom dåligt med upplägget vet jag faktiskt inte. Nej. Om ni hade gjort om det, hade ni gjort det 20 år tidigare då? Absolut. Mm. Absolut. Härligt. Du, innan vi släpper dig, Jeppe Jansson lämnade i år, och nu har ni liksom ersatt honom med två stycken typ roller. Hur har ditt jobb förändrats sen Jesper Jansson slutade? Hur har förändrats? Jag har fått oerhört mycket mer att göra. Framförallt
framförallt under sommaren här och hösten. Ja, nej, men det är klart det blir ju så. Vi tyckte väl redan då när det liksom var jag och Jesper att vi var lite underbemannade. Och sen så lämnar han. Så det är klart att det liksom blir en börda som har varit tung. Det är ingen stick under stolen med. Nu har ju Adrian von Heine kommit in. Det är väl hans andra arbetsvecka här nu. Vilket känns oerhört bra och kul på alla sätt och vis. Så han kommer ju såklart att bidra på ett väldigt, väldigt bra sätt. Och sen så väntar vi väl på pågående rekrytering också med ytterligare en tjänst som ska in. Får vi väl se när det blir klart då. Och hur ser arbetsfördelningen ut sinsemellan där? Om man säger de tre tjänsterna som det kommer vara? Den ena tjänsten är ju inte tillsatt än. Det är väl tanken där att det ska bli en mer övergripande tjänst över hela fotbollsverksamheten då i Hammarby. Jag kommer fortsätta ha liksom sportchefsansvar, det dagliga ansvaret för truppen och ledarna. Och Adrian kommer jobba med analyser, processer, säkerställa att vi jobbar på rätt sätt. Han kommer också jobba med lite datascouting och de delarna. Så att när vi väl har fått allting på plats och liksom känns samkörda så tror jag att det här kommer bli oerhört bra. Hur många fler roller runt dig och organisationen kan ni fylla? Eller har ni tänkt att fylla? Vi har väl tänkt och scoutingen kommer fortfarande att ligga under mig som sportchef. Sen kommer ju såklart inte jag kunna vara ute på fältet lika mycket som jag var när jag jobbade som chefscout. Så att vi kommer behöva sätta en scoutingorganisation också. Och den har vi påbörjat och kommit en bit på vägen med, men vi är inte riktigt klara. Och en del i det kommer ju bli då data och analys. Alltså datascouting helt enkelt. Jag fattar. Spännande. Du, ja, det är superspännande. Fotbollen. Den är inte densamma idag som när du var liten. Micke, tusen tack för att du var med den här morgonen. Och kör tack försiktigt. Det är väl det som är så härligt i Stockholm på morgnarna. Att det går så långsamt i trafiken så att man behöver knappt säkerhetsbälte. Det är bästa telefontiden framförallt. Ja, tack. Jag vet. För du jobbar inte ihjäl dig. Nej, gör inte det. Och så får du ligga på för nyx skull där. Med tanke på att du har fått så jävla mycket mer att göra. Så hoppas jag att han fyller på bankkontot. Ut efter det. Så det är inga konstigheter. Om du har några problem så är det bara ringa Fabbe. Han brukar kunna reda ut sådana situationer. Tack så mycket för den här morgonen. Handlingschefen. Ja, det är verkligen det. Tack själv. Tack. Ha det gott. Hej, hej. Tack. Samma. Fan, gärna härligt jobb. Jag tänker det ändå måste vara att när man är chef för en sport. Alltså så här, tänk dig att du får välja tränare. Ja. Spelare. Hur vi ska spela. Alltså vet så här. FM-livet. Ja, men det är verkligen det. Det är ju Champions, alltså det är ju football manager på riktigt, eller hur? Ja. Fan, vad roligt. Men det hade varit så jävla kul, eller? Känna ner en klubb i botten, bara. Ja. Undrar om han är nöjd med den reduceringen. Ja. Det är ju bara FM du kör. Ja. Jag väger ju Simon Kroon till Manchester United. Ja. Hur står det för att gå in till en omkring som kör en hel för några spelare? Och de inte kan göra någonting tillbaka. För att man är sportchef. Härligt, nu jävlar, nu ska vi ta oss till, nu är du fotbollsadel. Ja, och motljusadel. Ja, det är det ju. Inte nog med att han kanske är en av de snyggaste som har spelat i landslaget. Nej. Han är en av de få vänsterfötterna som har spelat i landslaget också. Han har haft en oerhörd utlandssejour, karriär, där han egentligen bara gjort succé överallt. Vi pratade spektakulära fotbollsfrisyrer. Hans frisyr finns ju inte längre heller. Nej. Hela det är faktiskt konstigt. Football Manager finns inte ett enda svall. Med långt hår. Nej, det var ju det. Jonas Olsson är med oss. Det här är stort. Väldigt stort. Det är så stort. Landslagsman, spelat i Premier League i Holland. Och nu är han i Marbella och visar upp håret. Mm. God morgon, hur är läget? Jo, det är bra, tack. Jag har aldrig blivit introducerad innan. Det var väl överord. Sen är jag inte i Marbella. Okej. Jag är på... Det är kanske semantik, men... Vad sa du att du var någonstans i? Jag är på Mallorca. Same. Börja på M. Hörru du är med för att du är ju vår Premier League-expert. Och så, vilken fotboll du spelade i helgen. Mm. Ska vi börja med derbyt i Liverpool? Vad tycker du om den matchen? Jag tyckte det var ett väldigt bra Merseyside-derby. Tyckte Everton gjorde en bra match. Det är klart att matchen blev ju påverkad av
Ashley Youngs utvisning givetvis, så de får spela med 10 man så hoppas länge. Men nej, jag tyckte det var kanske helgens bästa match. Det finns ju någonting, tänker jag, med de här derbymatcherna i Liverpool, att de blir lite hetare när Everton har hemmaplan än Liverpool. Ja. Därför att det är nästan så att Liverpool hemmasupporten går dit och förväntar sig en seger någonstans med att de är storebror. Mm. Medan när det är på Goodison så är det ju hela det här med underdog-perspektivet både på läktaren och på planen. Mm. Som gör att matcherna får en annan karaktär. För jag upplevde inte att det var den här liksom derby som, alltså en ikonisk derbymatch riktigt mellan de två. Nej, så brukar man säga. Är det friendly derby brukar man säga i Merseyside. Men jag läste någon statistik också. Det är derbyt med flest utvisningar i England. Så att där brukar det vara intensitet. Sen om den tesen som du säger att vad var din tes? Att på Anfield så blir det inte den intensiteten för att det är en given vinnare. Men att publiken kanske blir mer, alltså så här, om det bara det är kryss så är det liksom så här, då är det ett nederlag. Men för Everton så är det att inte förlora någonstans, givet liksom hur det är mellan klubbarna i, liksom, ekonomiskt och allt vad det nu kan vara. Så när det är på Goodison så känns det som att det är ju, men fan, jag håller på gnaget varje gång vi möter Djurgården i hockey. Så har det varit så att vi kommer ju torska. Mm. De är bättre, men att det är vår chans att jävlas lite grann. Någonstans har Everton det perspektivet på Liverpool. Nej, men så kan det vara kanske. Och det har ju såklart att göra var lagen har varit också de senaste säsongerna. Det ska sägas där med Everton. Jag tycker att de visar ändå ett steg framåt nu. Det är inte så här, man landar ofta i den här plattityden som är att ja, men det är Sean Dyche fotboll. Det är liksom längre bollar och så jobbar man utifrån andra bollar. Jag tyckte de spelade varierat anfallsspel. Tyckte de spelade bra försvarsspel. Tyckte de hanterade att vara en man mindre på ett bra sätt. Sen så vinner ju Liverpool rättvist, tycker jag givetvis. Men på det sättet tyckte jag det var en bra match och en jämn match. Sen kan man inte det återspeglas på läktarna av de skälen. Jag kan inte statistiken, men det känns som att Liverpool har vunnit det mesta på Anfield senaste decenniet. Men sett i hur matchen utspelar sig så tyckte jag i alla fall att det var en väldigt competitive match. Sean Dyche, det är ganska intressant därför att han har ju fått rykte om sig var den här sparka långt och vet allt det där. Och så satt han i en intervju och liksom fick frågor om det där. Då säger han så, men vad skulle du gjort med de lagen jag har tränat? Alltså i högsta serien. Skulle du ha försökt spela det ur? Alltså han, och så börjar han prata ganska mycket om hur han vill att de ska försvara och hur de ska jobba för varandra. Så att hans principer är snarare hur man arbetar och work ethic snarare än att sparka långt. Men han har fått det ryktet som likt du, han tycker är lite fel. För det är inte det han är ute efter när han, med sina lag. Utan det är ju att, ja, du hänger med. Jag håller med dig och det tycker jag egentligen med, om man som inte landar i Roy Hodgson alltid när vi pratar om mig, men det är lite samma tänk där tycker jag. De är väldigt duktiga på att organisera, precis som du säger, deras principer handlar ofta om försvarsprinciperna. Anfallsmässigt så är man kreativare om man är lösare i sina tyglar. Sen kommer man inte ifrån ändå med Sean Dyche. Han kan ju, jag håller med, han ibland får ha oförtjänt kritik, men om man ser till Burnley till exempel och han hävdar att ja, men det här laget kan inte spela attraktiv fotboll då inom situationstecken, så kommer liksom Vincent Kompany in nästa år med i princip samma trupp och spelare än får alla ändå enas kring att det är en roligare fotboll att se på i alla fall som Kompany gör. Så där är väl lag absolut det, roligare, och jag håller med dig, men de åren Burnley var uppe under Sean Dyche innan de åkte ur så tror jag att de hade fler matcher där de var närmare en seger med tråkigare fotboll, om man får säga så, än vad kanske Vincent Kompany haft i högsta serien i år. Alltså, om man tar den relationen snarare än hur det ser ut när man spelar, så blir det lite spännande att tänka vad liksom, spelar man för att ge sig störst chans att ta en poäng, eller finns det enligt då Fabbe då med att man har en process? Nej, ja, men, alltid störst chans att vinna. Ja, men ja, spännande med den hela där. Och det här liksom modeordet som finns nu liksom är identitet. Jag tycker man ska akta sig där också när man pratar med Everton och säger liksom, att de har inte den här Sean Dyche-identiteten. Nej, fast det har de ju. De har ju en identitet i att de försvarar sig
i ett zonförsvar, väldigt välorganiserat. Sen är det inte identiteten som vi pratar om nu för Sean Dyche att slå långt. Och det har den aldrig varit utifrån hans principer, men har kanske varit utifrån en viss typ av anfallare han har haft. Och det är väl en styrka som manager då, att kunna se vad det har för material och liksom korrigera ditt spel kring det. Vi har fått in Myggan i studion här som håller på Liverpool. Jag är lite nyfiken på vad tänker ni kring Salah? För min bild är att han är jävligt bra nu igen, fast lite under radarn. Ja, verkligen. Alltså, men det pratas inte så mycket om hur bra han är. Men producerar jättemycket poäng och mål. Det var väl förra matchen Brighton var första på evigheten och gjorde mål sist. Så att, nej, men det är jättekul att se att han liksom öterar sig efter medspelarna. Och förut var han lite gnäll, alltså, med Mané-tiden där var lite gnälligare, lite surgubbe. Mm. Men nu känns det mycket mer en teamplayer sedan han skrev på sin nya kontrakt där för något år sedan. Mm. Är man förvånad över att Liverpool lag och så starkt under inledningen? Inte om du frågar Myggan, för han tippar de två i år. Och det stack ut tycker jag, men där hade du ju verkligen någonting på gång som inte jag såg. Men de har ju deras nya mittfält, får man säga nya mittfält. Verkligen, det är ju verkligen helt bli en jävla fullträff, eller vad säger du Jonas? Ja, men det är väl det mittfältet, alltså det är spännande mittfält med McAllister och Gravenberg och Soboslay. Soboslay tycker jag har varit bra från match 1. Men McAllister visste vi med vad han har gjort i Brighton och i Argentina. Och Gravenberg har jag haft hyfsat koll från Holland. Så att, det är ett mittfält som jag tycker är också ett Klopp-mittfält. Vi pratade om det innan, liksom, hur mycket i Liverpools dynamik som handlar om mittfältet och sätta den här andra pressen och ha spelare som kan hantera det tvåvägsspelet som det innebär på ett Klopp mittfält. Och alltså det är väldigt spännande och tror jag också en del av att det har blivit så bra inledningsvis poängmässigt. Jävla coolt ändå att de åtgärder det, för det var verkligen snack sen förra säsongen att in i mittfältet bara för svagt. Och nu plockar in tre nya gubbar så direkt bara blir det mycket bättre. Men om det nu blir så att det blir en revamp av försvaret nästa år, då är det ju väldigt snyggt med att du har anfallet mittfält. Alltså, ja, att man är tre år. Det är väl där ekonomin och allting finns. Mm. Och om man lyckas med det också, då är det verkligen 5+. Men är inte det underbetyg i hela övriga fotbollsvärlden? Jag kommer ihåg när de var så här, vi har Karius, han är sämst i världen. Och så tar de in Alisson och så löser de, alltså så här, det löser det problemet. Och så vi har våra mittbackar i katastrof, så tar de in Van Dijk och så funkar det. Ja, det gjorde ju för United med Maguire också. Ja, men precis. Så det verkar inte så svårt. Nej, när man träffar rätt. Men å andra sidan så ser man lag som har liksom år ut och år in en, liksom en mittbackshärva där man inte träffar rätt. Liksom. Ja, men ta United som bra exempel. Där de inte får ordning på det. Men jag tycker det är svinmäktigt. Men det är också vilken grupp man kommer till, tror jag. Jag tror Liverpool har haft tur. Ja. Gruppen är ganska stark. Så även de här som kommer in. Där kanske United saknar, alltså vad kommer in i vad, tyvärr. Ja. Det är uppenbart. Men det som, det börjar, eller så här, det kommer ju säga en hel del av Klopp, tänker jag, om man lyckas nu liksom få Liverpool tillbaka. För alla så är det så här att han måste lämna, han har varit där för länge, han har vunnit, han har tappat omklädningsrummet lite grann nu. Fast om han hade lyckats få upp det så måste man nu börja liksom, ja, precis, omvärdera synen på honom återigen. Mm. Eller vad tänker du, Jonas? Nej, jag behöver inte omvärdera min syn på det. För jag, liksom, jag tycker han har gjort trots att han har varit lite kritiserad senaste år, men det har jag också haft, det har varit en skadeproblematik, det har varit en generationsväxling, men han har ändå tappat liksom de här stora spelarna som man byggde sitt lag kring när de vann. Liksom. Jag tänker på Firmino, Mané och Henderson och så vidare. Så att, men ja, återigen, vi pratar om hur man ersätter att spela. Ja, med de resurserna som man köper in, säg Alisson, säg Van Dijk. Jag menar, är du en duktig tränare och har en sofistikerad scouting-organisation så ser jag väl ingen anledning att inte lag som Liverpool eller City kan vara liksom i toppen över en längre tid. Det är nästan egentligen något som förväntas av dem, tycker jag. Du, jag satt och kollade på en match med stort intresse och kände att vi var det bättre laget. Och då pratade de om Chelsea. 2-0, allting, alltså fantastiskt bra spel utav Chelsea fram tills ytterligare en målvakt denna omgång bestämmer sig för att vara kreativ. 2-1, en helt annan match. 2-2 kommer som på beställning och sen så får Chelsea jobba för att rädda en poäng.
Hur ska, liksom så här, om man då håller på Chelsea och ser den här matchen, Jonas, hur ska jag tänka och hur ska jag känna efteråt? Ska jag vara nöjd med prestationen eller vad, hur ser du på det? Jag vet inte. Fråga själv frågan hur man har känt ur spelarperspektiv. Gå in och lätt 2-0 på Stamford Bridge så kommer man av och så säger att vi får vara nöjda med prestationen. Inte prata med målvakten. Aldrig. Nej, inte ett ljud. Det jag sa efter matchen, det jag tycker, det är att om man ska prata prestationen så, ja, de senaste matcherna mot Fulham, mot Burnley, mot Arsenal, det har ju varit ett fall framåt, det kommer man inte ifrån. Man har sett ut som ett lag, man har sett ut som ett spetsigt lag. Så den delen är bättre. Sen så de här individuella misstagen, ja, du hade Sanchez med 2-1-målet, du hade Gusto, tycker jag, med markeringen på kvitteringen. Ja, det är Palmer som gjorde en jättefin match som kanske skulle ha avgjort matchen tidigare med lite bättre beslutsfattning i omställningarna. Så de individuella misstagen, de måste ju bort. Liksom. Och de måste bort snabbt i en klubb som Chelsea. En klubb som värvar spelare och köper spelare som ska vara, ja, men bäst på det också. Du menar, det är därför du betalar så pass mycket för Mudryk. Det är därför du betalar så mycket för Fernandes. Du kan inte göra de små misstagen match ut och match in. Oavsett, du sen kan landa i att ja, vi har en ny trupp, vi har många nya spelare, det kommer att ta tid. Ja, varför tar det tid att ta ett rätt beslut som målvakt där? Det måste man kräva, tycker jag, på den nivån. När man leder över 2-0 dessutom också mot Arsenal. Det finns liksom ingen anledning att spela ut den bollen. Den beslutsfattningen måste vara bättre sett till vilken nivå de spelarna spelar på. Jag blev 100%, jag blev väldigt upprörd utav det där. Men om det är hands i samband med att Chelsea får sin straff, då kan vi lägga ner fotboll. Kommer man i vilken, om det var det hands? Är ju Saliba och Mudryk som går mot samma boll. Mudryk nickar till den och de kommer på Salibas hand. Det är liksom... Du menar att det inte är straff? Aldrig straff. Aldrig straff. Om det är straff, då är det bara att lägga ner det. Lägga ner fotbollen. Helt. Ja, men alltså grejen är så här att om någon hoppar så kommer armarna vara uppe i luften. Så enkelt är det. De kommer vara där. Och om det går så nära från, alltså det är mindre än 1,5 meter från att bollen liksom får kontakten och nästa kontakt är på handen. Det är liksom att handen är redan på plats. Han har hoppat upp och den tar där. Alltså det är verkligen bollen söker hand. Han kan inte... Men varför ska man hoppa? Men hoppa, testa, hoppa upp. Om du ska hoppa. Händerna kommer upp. Eller så hoppar du... Ja. Låter det, Jonas. Ja, det gjorde jag. Ja. Det är svåra, därför har jag alltid varit i studion. Det är svåra att vara på länk och komma in. Nej, men jag håller med dig. Utifrån ett mittbacksperspektiv så hade jag också känt så. Men sen samtidigt, det är ju två nya... faktorer också de ska ta hänsyn till utifrån nya regler kring hans eller nya direktioner till direktiv till domaren utifrån hand. Så det är ju om du gör dig större som spelare, man får hävda att han gör sig större Saliba när han har handen där. Sen kan jag hålla med dig om att ja, så hoppar du kanske. Men sen är det också en direktiv de ska ta hänsyn. Ja, men går Mudryks nick eller avslut mot mål, ja, det gör den ju. Och då hindrar han med sin hand det. Och det ska de också väga in i bedömningen. Jag tycker ändra regeln, ta bollen på handen i straff. Ja, och det gjorde de under några år när du inte var född. Nej. Så höll de på med den övningen i Spanien. Ja. Och det blev otittbart. Hur många straffar? Nej, men folk så här, vissa lägen så gick Premier League hade ju också det. Och så försökte de så här, träffa bollen och står och siktar på handen på folk. Louis jo, Lawrence. De gjorde det. Men det jag respekterar Fabbe här, ofta det dyker upp en enskild situation där folk säger så här, hur kan det där vara straff? Då kräver jag dig, då får du omformulera regeln så att vi vet hur du vill ha det. Så. Ja, men jag tyckte någonstans att det var en härligt fin bedömning tidigare. Söker bollen handen eller handen bollen? Och så fick man diskutera det utifrån domars bedömning. Ja. Men det är ju så här, om någon tydligt så försöker rädda, ja, men det är ju klart att här försöker man göra sig större eller man går upp och gör så. Men om du kommer och hoppar upp någonstans, då kommer automatiskt en hand vara någonstans. Mm. Om den är på plats där och sen kommer bollen till den, då är det inte han. Även om det är på mållinjen? Även fast, ja, då, ja, nej, det var inte det. Okay. Det var verkligen inte det. Ja, men det var en anfallare. Ja. Nej, men det var verkligen. Nej, det var inte. Men om de bara står så här, någon står och hänger och så skjuter någon ett skott och det bara tar på handen så straff.
Men då var det inte det. Nej. Men det var ganska tydligt. Jag minns inte att man satt och pratade om varje situation som om att det verkligen var så dramatiskt. Men jag minns inte alls, så ärlig. Man kunde bara så här, men det liksom fipplats fram tillbaka väldigt mycket. Ja. Så att jag, mitt minne för dåligt var som bättre eller sämre. Men det känns inte jättebra just nu generellt. Nej, nu är det och liksom så här... Den Liverpool-straffen var ju ändå varad ganska länge. Ja, den var ju det. Det är intressant, för den kände jag som att, hur ska vi få bort den? Nej, det är ändå... Men jag skulle säga att med Jonas där, så det är en jättekonstig grej. Om bollen går mot mål, den ska ju inte gå i... Alltså vet du, det finns inget sånt, utan om det går riktning mot mål. För Mudriks nick hade ju... Jag vet, men ska du inte ha den här som du sa David, som vi hade i ligan när folk försökte chippa upp den på folks händer. Ska du inte ha den absoluta liksom, delen i en handsregel att när bollen tar handen så är det straff. Då kommer du hela tiden ha en gråzon. Det är direktiv, du måste, en faktor du måste ta med i bedömningen. Går den mot mål? Ja, den kanske inte går i mål, men ja, de väger ju in det såklart. Och sen är den frågan från Robin där. Ja, är det, om du står på mållinjen då och får den på handen. Liksom, där är ju också där är en gråzon i allting i handsregeln. Du kommer inte få ett absolut svart zon och vit zon i den bedömningen. Om du inte har den regeln att när det är hans så är det straff. Så att det kommer alltid vara en bedömnings... De har ju det i handbollen med fot. Att så fort den nuddar en fot så blåser man av. Liksom. Ja. Så att det är... Men kanske man borde ha, som vi pratade om förut, kanske en indirekt frispark istället. Alltså någonting annat än straff i så fall. Om man vill ha det du vill ha. Ja. För straffa kan vi ta till, utan då ska det vara någon form av... Det kommer ta sån tid. Jag håller med. Men, nej, mur och grejer. Du skulle inte ha 7 straffar på match. Jo, nej, men det är fler mål. Ja. Det är därför. Fler... Mer... Ja, du får ju fler straffar, fler mål. Det blir roligare matcher att titta på. Men roligare produkt. Vi byter in Robin. Det kommer inte bli... Det kommer inte bli 7 straffar per match. Det här straffen presenteras utav Pepsi. Och nu ska Robin gå in och slå straff. Men vi kan göra mycket som helst. Det är inte en handsituation varje match. Nej, men om man gör det som du vill så kommer det vara 10 handsituationer varje halvlek. För det är enda sättet man skulle göra. Kom in i offensivt straffområde, sikta på någon jävla hand. Det kommer inte vara så. Det är många parallella diskussioner här. Men Jonas trycker på någonting. Om vi får välja, antingen får vi ha det som Fabbe säger. Eller så får vi ha, att vi får leva med att det kommer vara diskussioner. Och jag tror att ganska många har inställningen att det får inte vara diskussioner. Det får inte vara gråzonssituationer. Men om vi är fine med det och tänker att efter varje helg så kommer vi ha den här, det här tjatet. Då är det ju lugnt. Jag tror det är en stor uspen med fotboll och varför vi engagerar. Just att man har de här bedömningssituationerna. Vi sitter här i ett program och pratar om en handsituation, om utvisningssituationer. Vi måste ha ett par gråzoner. Det är liksom det som någonstans gör fotbollen levande och ger diskussioner kring. Det tror jag är jätteviktigt för sporten. Det får liksom inte bli amerikansk fotboll där allting är liksom svart eller vitt. Vi har, varje lag har 5 challenges och de kollar på video och du får det liksom spot om varenda gång. Jag tror det är viktigt att man lämnar lite utrymme i det. Det är inte dit vi är på väg om vi trycker in än mer videokoller, än mer granskningar. Att vi kommer bort ifrån just den här bedömningen, den här ner till en domare. Jag tror inte det, för att du kommer alltid ha, jag är inte in på var nu, men där är, alltså, så här, i offside-situationer, ja, men då har du det ganska tydligt med var, ganska, så att säga. Vi kan också utlämna utrymme för diskussioner, men just i straffsituationer, reglerna är ju, de ska tolkas, och du kan tolka dem oavsett om du har 10 varupriser på olika sätt. Så att jag tror inte det är en fara i det. Tycker jag verkligen. Det som glöms bort lite grann, det är ju att ungefär 3 av 10 fasta situationer, alltså hörner, blir det mål på. Va? Det är ganska mycket. Det är så stor del. 30% brukar man säga fasta situationer. Så jag tror Axel sa det igår, att det var i sändning. Hörner är väl var 10:e typ? Ja. Eller fasta, alltså fasta situationer. Man räknar in straffar då. Ja, kan jag antagligen göra. Mm. Men om man då tar det hela den delen. Att det inte blir mer snack när domarna missar att det är hörna. Och om man då säger att det är, vi säger då 10% chans, målchans, att det blir det. Men det är 0% chans om det blir inspark istället. Att det blir mål på den situationen. I mitt korpenlag. Nej, förvisso. men att det inte blir där, att om man nu ska kolla allt. Vem har rätt att äga bollen? Mm. Borde ju vara liksom... fundamentalt inom sporten. Det är låg outrage på hörnbeslut.
Ja. Eller hur? Det är bara en anfallare som står kvar och skriker. Ja, ja, ja. Men ändå att man borde, om man nu ska noga med om allting ska bli rätt inom fotbollen. Men så borde man väl också vara, så här, ha rätt på vem det är som faktiskt har rätt till att ha bollen vid nästa situation. Jag känner mig ofta missfördelad när jag ser fotboll, att mitt lag får skit med sig. Mm. Och då stör jag mig på att alla i mitt lag springer ju hem, såklart. Att det är inspark. Ja. Jag borde stanna kvar och skrika med domaren där, tycker jag. Och hetsa mera. Hetsa ja. Hörnan. Men det blir ju ganska ensam kamp. Man känner ju ofta att det här det blir jag blev ju väldigt pressad. Chelsea hade ju midgets som spelar. Och så har de typ två eller tre stycken som är någorlunda långa spelare. Medans Arsenal hade ju liksom en armada utav liksom bra människor på fasta. Mm. Och där var det ju ett läge, alltså om jag hade hållit på Arsenal hade varit fullständigt galen, ett skott utifrån, tar tydligt på Caicedos rygg, ändrar riktning, går till hörna och domaren inspark, kör den. Mm. Och det, jag kände så här, hörna, det är ju en tydlig målchans för Arsenal, de är ju så mycket bättre på fasta. Just det. Men där släpptes det som helst. Det händer ofta vad man tror. Väldigt märkligt. Mm. Mm. All right. Jonas, jag vill inte bråka med dig, men du sa vi sitter här i, och sen blev du tyst och kom fram till att säga ett program, men du erkänner att du ville säga vi sitter här i Mallis, eller hur? Nej, jag tänkte jag var osäker på vilken plattform det gick på, men YouTube-program så hände jag säga, men det gör de väl. Visst, det gör det. Ja. Men det var Mallis, det kände jag. Du ville bara så här, sitta här i kylan i Stockholm, men vi sitter här i Mallis och pratar om det här, situationen. Ja, tusen tack för den här morgonen, Jonas. Tack själv. Vi ska också ta öppna upp här och släppa in solen om några minuter. Ett halvår bort, då släpper vi in solen. Ska bli skönt. Ska bli härligt. Lite D-vitamin. Ja, fan, man skulle spela ett fotboll, han har haft råd med att sitta där. Hej. Vad härligt. Jävla trevlig han är, eller hur? Ja, det är oförtjänt. Han hade kunnat vara mycket mer av ett svin om man hade fattat det. Ja. Och det som är så sjukt med han är ju hans, liksom, hur sjukt taggad han var på fotbollsplanen. Mm. Och arbet, och så har man det här på sidan om. Undrar vad som hände där. Steget in på planen. Mm. En tänkande man. Ja, precis. Ja. Bli dum i huvudet under 90 minuter. Det kan vi uppskatta. Ja. Hörru du, det är ju så att vi inte är helt klara med att snacka Premier League eller fotboll och sådär, utan vi ska ju snurra in på att försöka vinna lite pengar utifrån de här matcherna också. Just det. Och det gör vi ju med att hitta fotboll från Sverige. Från den högsta ligan, näst högsta ligan och så högsta ligan i Serie Italien. A. Serie A. Mm. Vad tänker du när jag säger IFK Värnamo, IFK Göteborg? Jag tänker att Värnamo är en väldigt bra streak. Det är en väldigt svår bortamatch för Göteborg som i och med BP:s förlust ändå, trots det prekära läget, tror jag ändå kan andas ut lite grann. Jag förstår att i bussen just nu det är inte snack om att andas ut, men om man tittar på den tabellen så känns det ju som att de kan göra det. Och 0,25 innebär att man får tillbaka halva insatsen vid kryss. Okay. Så en liten gradering. Så det är Värnamo man hoppas ska vinna? Ja, det finns Värnamo, tänk så. Så kan man vara nöjd. Jag fattar. Sen så går vi till Jönköping Södra mot Skövde. Är det här ett ångestmöte? Ja, det är så ångest. Det är det. Det här är ju kvällens match. Ja, klart, det vill man ju kolla på. Skövde är ju sist. Ja. Jönköping Södra placering över kvalplatserna. Bara rasat i tabellen. Ja. Inte vunnit på evigheter. Ja. Skövde vinner en hel del på slutet. Ja. För de har ju börjat, eller hur? De var ju ur, men har nu börjat vinna. Och precis liksom... så. Och det hände igår, torskade i Örgryte hemma mot Trelleborg. Var ju väldigt... Jaha, vad betyder det här? Nollboll. Skövde AIK noll kan man säga då, eller nollboll i spelsur. Mm. Det betyder, jag ska upp för att tydlig här. Vid vinst, inga konstigt alls. Nej. Och vid oavgjort får man tillbaka pengarna, alltså fulla summan så att säga. All right. Det är bara halva på 0,25. Så det är kryss 2. Så att om du har ett vad, då försvinner den ur trippen. Då blir det en dubbel kan man säga. Jag kör behålla dem. Ja, precis. Så det kan bli, ja. Okej. Okay. Sen har vi Fiorentina Empoli. Vi kommer dit, för jag undrar vad som händer med det här oddsen. Alltså, det finns ju ett spel som heter insatsen tillbaka vid oavgjort. Ja. Det är precis samma spel. Ja. Liksom, kan man, jag tror de hette Skövde AIK 0. Ja, det hade varit stort. Då var de bildade. Ja, Jesus. Ja, år 0. Ja. Vad hände det här året? Ja, men Gud skapade det. Alltså, så det var lite annat. Jag tänker, Gud och Skövde AIK. Jag tänker, det är innan Jesus. Det är alltså 25 pinnar på Skövde, 29 på Jönköping Södra. De måste ju gå för det idag, Skövde.
Och det kan bli kul att titta på, tror jag. Mm. Det blir en gissning. Det här är ju kvällens match nästan, eller hur? Ja, men sen har vi ju också, det måste vi nämna, vi har ju Utsikten Öster. Mm. Oh. Och idag blir ju Västerås, om inte Utsikten vinner, klar för allsvenskan. Ja. Mästare kavaj. Mm. Oj, det var roligt att säga. Det var i lördags som vann. Nej, inte. Det vann de igår, i lördags. De vann igår, i år, 1-0. 1-0. Mm. Har du, vilket VM-guld vann Sverige och var mästare kavaj? Hockey då? Ja. Ja. Vilket år? 98. 90. 87, va? I Wienerstadthalle. Är det maskerna vänder mot finnarna typ 4-0 till 4-4? Ja, det men det var väl 86, var 86 sen. Ja. Men sen så, den här det guldet var ju... Det är mitt starkaste VM-minne, tror jag. Ja, men det är otroligt. Alltså. När Pekka var tvungen att gå ut och röka exakt, i pausen mellan ja, andra och tredje. Men alltså, maskerna. Vinnare i kavaj och Trygg-Hansa Polo. Ja, ja, hela vägen. Ja. Den skulle man ju vilja ha. Ja. Jag erkänner då, nu har jag preskriberat. Men jag sa till Trygg-Hansa att min pappa var sjuk och att han önskade sig sånt. Men han, det var till mig. Då fick jag en på posten. Det gör det sant. Han är jättesjuk. Han är döende. Ja, du har sitter med den imorgon då? Jag vet, jag måste leta upp den då. Ja. Det är inget vardagsplagg. Men de tillverkade sen då 2000-talet? Nej, det här är nog... Det här är låg fart. Ja, det är coolt. Ja, men, Tom, man vill ha tag på dem. Ja. Så borde gå och hitta dem. Ja. Hör av er. Det är likadant. Jag har ju en AIK-flagga som hängde upp under en period som jag skulle vilja få tag på. Mm. Frie Köttis. Den är så sjuk. Ja. För vem är Köttis? Varför heter man Köttis? På kåken. Han ser ut. Han ser ut. Nej, men, ja, men den hade jag velat. Den hade jag velat. Det fanns 2 minuter för slashing. Ja, så menar jag. Okay, väldigt, ja. Väldigt tidsbegränsat flagg. Ja. Ja, just det. Men jag har ju... jag har ju du och jag har ju en god vän. Eller jag har väl mest en god vän. Allan. Han tar in 3-1, va? I halvtid, ja, Djurgårdöster. Det är en klassiker. Ja, ja. Ja, sluta inte 3-1 matchen. Skriva in. Men vem är han också Hammarby? Han har åkt till Thailand och tatuerat. Missa stavningen. Ja. Ja, den är jobbig alltså. Bagaren. Var det... Nej, det var på ryggen och så blev det Hammarby och så gick han tillbaka. But liksom, you messed up my tattoo och sånt. Och då hörde hon bara, but you wrote. Och så hittade hon en lapp och så bara hörde hon på fyllan skrivit Hammarby istället. But you wrote. Och så är det hela jävla ryggen. But you wrote. Ja, men sista matchen. Då var det B under och så filiga. Ja, men det är svaga. Fiorentina utan att vinna vinna utan att släppa i mål. Då tänker ni att det är lite knappt spel. Lite knappt. Ja, men Fio är ju i dunderform innan uppehållet, vill säga nu uppehåll, ja, ja. De vann emot Napoli. Men vet ni hur många mål Empoli gjort i år efter 8 matcher? Ja, 17. Va? Efter 8 matcher? Ja. 2 i varje match, drygt. Empoli? Ja, nej, jag har ett mål. Okay. Ja, jag tänkte att jag visste. Nej, nej, jag bara, du är 16 förra matchen. Ja, exakt. Ja, för orakel. De har gjort ett mål på 8 matcher. Precis så. Ja, de kommer inte göra något idag. Jag tror inte kommer ske. Någon gång måste du vända. Men så kan jag inte. Men varför idag? Ingenting är ju säkert. Hans men jag brukar gå emot bara för att få dynamiken. Ja, okay. Tack för det. Ja, nej, men som alla spel är det finns ju risker i det. Och det är uppenbarligen kan det hända när som helst. Ja. Men det är kul att komma upp i 10-42. Exakt. De här Hoffman-tripparna dansar ju på 5 och 10. Någon gång får de göra 16. Så att nu blir det... På en satsad 10 så vinner jag 106 kronor och 20 öre. Det är en panglunch. Ja, det blir en jävla lunch. Men det är lite risk att göra på med spel, så är det ju. Och om man har problem så finns det stödlinjen.se. Så att om man upplever att man har problem med det. Och sen får man absolut inte vara under 18 år. Utan åldersgränsen är ju 18 år för att vara med i detta. Och sen så är detta ett spel från Svenska Spel, Sport och Casino AB. Ja, det är ju två 13-rättare i lördags också. Ja, berätta. Mm. Va? 2 stycken rader av 3 var mina sånt. Vad gav det i? Ja, det var inte mycket. 400 spänn eller? Ja, något sånt. Vad är det mest du har vunnit? En hel del. Men jag har, nu satsade jag, jag fick tillbaka 34% av det jag satsade i lördags. Det är dåligt på 13-rätt. Ja, det är väldigt... Ja, det är lågt. Du, vad här... Får du motivera hemma? Ja, det är det. Men jag vann ju. Vad tog pengarna iväg? Jag fick tillbaka 34% av fortsätt med det här spelandet. Det verkar vara lukrativt. Okej, så här är det. Att jag tänkte bara meddela er att på borta hemma på Dobb så är det Eurotalk
igång. Ja, oj, det är alltid måndagstraditionen. Livesändningen. Måndagstraditionen. Ja. Kollar du livesändningen? Ja. Jag tror fan ingen som gjorde det. Jag gör också det. Jo, jo, det är alltid live. Klassiskt under lunchrasten i skolan. Ja, det är superbra tid. Alltså. Helvete vad irriterande det är när ni är sena då. Ja. Man har liksom ställt upp den på löpbandet eller något sådär. Så bara, men vad fan är det? Och så får man här pausmusiken. Ja. Så bara, är det något fel? Som jag det är ingen sändning. Att jag hatar. Ja. Blir det ingen sändning då? Hinner jag tänka flera gånger? Ja. Nej, det blir alltid sändning. Ja. Men med tanke på att programledaren är från Afrika så kan ju starttiden vara... Viktor är väl... Han kör väl nya tider för tiden. Vad säger du? Du vill vara med. Nej, men Viktor... Du är till Afrika nu. Viktor har ju blivit Åland är, precis. Åland är Europas Afrika. Verkligen. Men bra, så det blev fredags. Det var ju val för helgen i Åland. Ja, precis. Jag tror det var samma val som i Finland. Då visade sig att det inte var. Nej, de kör ju. Tredje ålänning sitter ju i deras ting. Typ. Alltså, det var omslaget till deras. Det var ju 1000 pers. Fan, ni bor ju inte 1000 pers. Ja, alla var ju där. Ja. Den helgen. Ja, det var helt stört. Liberalerna vann, berättar Viktor. Ja, ja. Ibland så. All right, men så här är det. Så att det är ju Eurotalk idag borta på, eller hemma på Dobb. Finns på YouTube, finns på Dobb.tv och på Dobb.tv och så vidare. Finns som podd lite senare på dagen också. Så det får ni inte missa. Mm. Imorgon är vi tillbaka. Då är jag tillsammans med du. Du är här imorgon igen. Är det? Ja, jag tror det. Men du är här. Mm. Och du kommer inte in. Nej, det är tisdag. Somna bara om. Ja, ja. Okej, det är jättelång tid innan du ska... Nej, det är lugnt. Ja. Jag ställer upp, det vet du. Men var Jesper då? Han kanske också är här. Okay. Jag vet inte. Vi hoppas att långbord. Långbord. Med lite samma gäng som idag då, man har gjort. Ja. Ja. Fint gäng. Plus minus. Verkligen. Ja. Vi är tillbaks imorgon. Tack för den här morgonen. Det är vi. Tack. Hej, hej, hej. Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med Oddset, betting online och i butik. EA Sports, FC 24.